Nu kör vi i alla fall. Nu kör vi. Här sitter vi. Här sitter vi, ja. Vi ska tacka för gårdagen. Absolut. Ja. Det där, ja, ytterligare en succé är väl ett bra ord. Ja, tycker jag. Det går inte att säga så mycket annat. Nej, ja. Östgötarna gjorde det där briljant, helt enkelt. Fantastisk tillställning. Absolut. Mm. Vi gjorde vissa antydningar om att det skulle bli en dramatisk vecka. Ja, det sa snart om det, att det skulle kunna hända lite grann. Verkar det på G eller? Mm, ja. Okej, lite. Lite faktiskt. Man kan skymta små antydningar till att... Vid horisont. Ja, faktiskt. Ja, härligt, långt, härligt. Långt bort vid horisont. Härligt, härligt. Att det här blir lite sent idag, det beror på att vi var lite trötta. Vi har varit lite trötta faktiskt. Det har vi ju varit och ja, det är många som vi träffar och undrar när vi sover och det undrar vi också ibland. Det börjar vi också undra lite nu. Ja. Ja, men nu har vi sovit ett par timmar i alla fall, så nu är vi jättepigga och raska, va? Ja, ja, ja. Oh, ja. Kör vi. Nu kör vi. Och okej, okay, då säger vi att vi skriver en 6/9. Det är nästan lite numerologiskt upp- och nervänt sådär, va? Mm. Där, spännande tider. Ja, precis. Den 6/9/2021. Och den här veckan, den slutar väl med ja, något bra, va? Eller något speciellt, eller jag vet inte. Den, ja, 11 tror jag slutar med. Sådär. Ja, lilla lördagen, 12 det söndag. Jaha, ja, då så. Men, ja, då spelar det kanske ingen roll. Nej, då har du ingen precis längre. Har det varit söndagen däremot då, jävlar. Men nu är det i alla fall måndag. Och nu är det dags för ett måndagsmys. Nu har vi ju värt det utrymmet här som vi ser. Ja, bra plats. Ja, vi har väl mest att prata om Stockholmsbyråkratin i grund och botten. Som vi alltid pratar om. Ja, visst det. Men det verkar som det är flera vi som bara pratar om det nu. Ja, men det är skillnad. Det är snart skillnad. Ja. Sida till exempel, ett fint organ, har funnits i 1965. Det är klass på det året, så att säga. Det var mycket myglare som föddes. Hedligt folk slutade födas 64. Så var det faktiskt. Ja, det var den sista generationen hela människor. Ja, sen blev det bara busar och banditer och banditer och hela slanten. Hela skiten, ja, precis. Alltså. Och ja, de här har hållit på en stund, eller? Ja, 56 år. Mm. Ja, inte så dåligt, det är så bra jobbat. Mm. Ja. På ett dåligt sätt. Ja, verkar som omvärlden upptäckte det här lite grann. Ja, nej, men Sida är ju ett sorgligt kapitel. Med, vad ska man säga? Någon tuta och kör? Nej, muta och kör. Ja. Ja. Man har ingen direkt redovisning heller av ekonomin. Nej, det har ju alltid varit en svag punkt. Ja. De har alltid haft bra understöd av Riksrevisionen för att fortsätta med den typen av verksamhet. Ytterligare en svensk myndighet som har gjort vad de ska. Det vill säga ingenting. Eller rättare sagt, allting för att. Ja, allting för att det ska fortgå. Ja. Bedrövligt. Det är fantastiskt. Ja. Måste vi säga. Men ja. Många skit kommer rullande där vägen nu, det är helt säkert. Ett annat ställe det rullar på är på sjön, och då tänker man sig att man ska göra en ny färjelinje mellan Gotland och Tyskland, eller egentligen Nynäshamn och Tyskland. Det verkar ju lovande med tullen. Ja, ja. De har ju inte att göra innan, så eller de gör ju inte så mycket innan vad det verkar. Nej, och nu måste de göra ännu mindre i förhållande till det de ska göra. Ja, exakt. Nej, men det kan ju tänkas att de står inför lite förändringar i den myndigheten också. Ja, men det kan ju vara så faktiskt. Det kanske nästan är så att andra länder skulle kunna tänkas sitt vilja, i alla fall att de var hyfsade på att hålla reda på vad som åkte ur deras länder också. Mm. I så mån. Det kan man misstänka. Det kan man ju misstänka sådär. Så att, ja, nej, det där är en annan liten pilsner som Sverige har att hantera. Mm. Det var andra sidan så såg jag att de fick en ny grupp, för en ny vapengrupp. Ja, just det. De skulle skaffa hundar som luktar till vapen. Ja. Det där är ju lite speciellt, måste man säga. Hur den plåten eller stålet till vapen luktar. Ja. Ja. Är det vapenfettet som luktar, eller? Ja, det är du som är vapenexperten här, vet du. Du vet, jag tillhör de där fina, snälla människorna som föddes. Ja. Födda 64. Det är så du tänkte. Ja. Du, ja, det är ju det där med religionen också. Det är en bra grej. Så den är liksom på tapeten nu, kan man säga. Och
många människor börjar förstå att det här med etnicitet och sån här grejer, det är som, vad ska vi säga, det infinita begrepp det också. Det är något vad någon tycker och såna här grejer. Det är... Ja, inte bara det. Alltså, slår du upp det så står det. Alltså, etnicitet är en känsla av tillhörighet. Ja, precis. Ja. Så om jag känner mig tillhörig liksom en sten någonstans, så är jag en etnisk sten. Ja, det är inte bara det som är problemet när man ska göra indelningen i etniciteter. För att det... Alla individer har väl olika känslor? Det är ju väldigt svårt att avgöra vad en människa känner sig samhörig med. Hur vet någon att det är exakt samma känsla som någon annan? Beats me. Är inte du empatisk? Inte så överdrivet, nej. Och jag har ett par trådar på förra myset, onsdagsmyset, där på YouTube. Där jag nämnde att jag inte är det. Det tog ju skruv. Men om nu empati alltså då sägs innebära förmågan att känna andra känslor än sina egna. Men det är bara att konstatera för min del. Jag har ingen empati i så fall. Och det är möjligt att andra människor kan känna andra känslor än sina egna. Men det kan ju inte jag veta något om eftersom jag inte är empatisk. Ja. Jag kan bara utgå ifrån det. Vi kan utlysa en sån här liten tittartävling. En middag med oss två. Mm. Om de klarar att bevisa det här med empati för oss. Mm. Om de kan beskriva mina känslor i det givna ögonblicket så... Då blir det middag med oss. Jajamän. Inga kymmer. Inga kymmer alls. Alltså. Det ordnar vi helt enkelt. Mm. Ja, det här med känslor är ju sådär. Påvens känslor för Vladimir Putin, vad tror vi om dem? Men inte 100. Nej. Tror men han är hyllade Putin av misstag, sägs det. Ja, misstag, ja. Ungefär lika mycket misstag som när Kamala Harris lägger blommor i Vietnam till de som tillfångatog John McCain. Så mycket misstag i det. Ja, men samtidigt är det ju liksom en viss ärlig symbolik. John McCain får inte anses vara någon, eller kan inte anses vara någon, så att säga, moralisk föredöme. Nej. Så. Nej. Inte ens om man är väldigt godhjärtad och svensk så kan man... Ja, men lite så. Ja. Men ja, nej, men påven i alla fall som sagt var, han citerar då någonting som någon hade sagt och han trodde det var Angela Merkel. Det var det inte. Ja, det där var väl egentligen också, och vi kan ju till och med ta upp den där och titta. Det var väl ändå på så vis att internet går naturligtvis ner som man ska göra det. Så vi är som vanligt på resa då, så det är ju liksom... Vi har haft lite strul med internet här idag. Kan vi säga, alltså, det var så. Ja, det var helt så. Det var internetfritt just där då. Så. Ja. Men icke detta förtyd då, så blir det ju lite grann så att påven han företräder ju institution som vid det här laget måste uppfattas av de flesta människor som kanske inte riktigt var att den är vad den har utgivits för att vara. Inte fullt moraliskt utvecklad. Nej. Faktiskt. Och vi kan ju faktiskt säga så mycket att vi har ju kopplat lite om det här med ekonomin och Vatikanen till exempel. Det har vi berättat på föreläsningen om den här Avery Dull då. Det där roliga efternamnet Dull som finns återkommande i litteraturen kring de här frågorna som vi pratar hela tiden. Och det är naturligtvis anmärkningsvärt kan man ju säga. Han var ju dessutom då den enda biskopen, eller jag vill säga, han var den enda kardinalen som inte var biskopsvigd i Vatikanens historia. Det är ju lite sådär kanske. Han hade någon form av lite speciellt. Det verkar vara lite så att det var lite nepotism och lite svågerpolitik där också. Jo, men det är kanske sånt som Gud fader har överseende med. Jo, men det är klart att Gud är ju släkt med allt och alla hela tiden. Så det, det är klart han har det. Och de där frågorna kommer ju allt närmare nu i alla fall. Det gör de. Det är ungefär som det här med självbildsrevisionen. Det kommer också allt närmare. Det gör den. Och det märks ju också på att det är fler och fler som blir grinigare och grinigare. Men samtidigt är det också fler och fler som blir gladare och gladare. Liksom mer och mer medvetna. Jo, men det kan man väl säga så här. Det här är ju en glädjens tid i den meningen egentligen. Sen så är det ju jobbigt att inte få sova någonting och liksom åka runt hela tiden. Så det, men det är ju också samtidigt så att det är övervägande glädje att göra hur lätt som helst. Det är ju det dessutom. Och vad ska man säga? Hur ska vi komma framåt? Ingen vill utvecklas. Då står vi still då. Det gör vi ju så fall. Det kanske är så. Men nu har vi rest runt lite och vi har faktiskt upptäckt att många vill utvecklas. Väldigt många? Ja. Rent idag, va? Ja, det är helt fantastiskt. Ja, det tycker jag nog. Det tycker jag absolut.
Jaha, och på tal om religion då, så har vi ju det religiösa landet Israel. Som inte fullt ut verkar lita på sin gud, utan tillhör ett av världens mest fullvaccinerade länder. Ja, men precis. Mm. Vad är det för jävla gud? Kan man faktiskt undra. Men nu säger ju faktiskt den för detta premiärministern, håller han ju fast vid då att det är ju faktiskt aldrig Gud och Israel som har bestämt i Israel. Nej, det var ju något snack om någon djup stat där egentligen. Mm. Men andra sidan, de kanske hävdade att det var Gud som gav dem vacciner. Men då kan man undra, ja, men vad fan gav de någon covid för först då? Liksom, vad är det för lirare egentligen? Den där Gud, liksom. Han verkar hyfsat inkonsekvensk. Ja, inkonsekvensk. Möjligen kanske. Och... Men hur som helst, trots att de alltså är då så himla vaccinerade där, så beslutar Sverige att de får inte komma hit. Ja, men är inte det konstigt? Jag tycker det är antisemitism. Är det Guds? Ja, jag tycker det är Guds förnekelse. Det är både Guds förnekelse och antisemitism. Ja. Och jag undrar om det är lite Hitlerromantik också, men ja. Ja, det håller an på det så länge helt enkelt. Ja, verkligheten han i kapp den falska Sverigebilden i tidningen Expressen då. Och... Sweden Europe's gun crime hotspot. Och det är ju inte den enda dåligheten som kommer de här dagarna. Men nu ändras ju tidningarna lite grann. De har ju så att säga fått en annan motivationshygien. Det verkar ju så. Mm. Ja, men bara för ett halvår sedan så hade ju Expressen aldrig skrivit något sånt där. Alltså för falska Sverigebilder och grejer. Vem är det som har den falska Sverigebilden? Ytterst är det ju individen naturligtvis. Men jag undrar om omvärlden har lika falsk Sverigebild som svenskarna har falsk Sverigebild. Det är jag inte helt säker på. Men en sak man bör fråga sig, det är ju vem är det som då har förmedlat den här bilden som tydligen har varit falsk. Mm. Vad är det för syfte bakom det opinionsbildningen egentligen? Mm. Någon har ju tänkt till där. Någon har det. Eller har det inte varit någon sån? Det är all den här opinionsbildningen som pågår, man får ändå säga så här, den är ju ganska konformistisk då så här. Det går liksom ihop, den är enad. Mm. Det är inte jättemånga tidningar som nu för din i alla fall som säger särskilt många olika saker. Nej. De håller ju rätt, så det är inte någon tidning som till exempel håller på de som inte vill ta vaccin, men det finns ingen tidning som gör. Mm. Nej. Och det finns ingen tidning som tycker att men sån grej som 9/11 var en riggad grej liksom. Det finns inte heller. Det finns ingen tidning som tycker att USA-valet var riggat. Det är väldigt ensidigt, så är det ju. Ja. Det finns inga tidningar heller som tycker det här med Estonia är något dåligt, konstigt, som definitivt borde ha utretts för länge sedan. Det är lite gemensamt det där, som ett tema nästan. Ja. Och jag tror den minsta gemensamma lämnaren, det är väl det att de är kakelälskare allihop. Ja visst. Mm. De vill helt enkelt se hur mycket kakel kan de krossa med pannan. Mm, mm. Så nu har man tagit upp farten ordentligt. Mm. Och vi önskar givetvis. Ja. Vi önskar dem den upplevelsen mer än vad de tror. Faktiskt. Ja, absolut. Ja. Hur mycket som helst. Ja, den här Sverigebilden är ju lite av ett original helt enkelt för hur illa det kan bli om man så att säga frånhänder sig allt ansvar över sina egna tankar och känslor och överlåter det på någon annan. Mm. Och den här annan inte är då Gud i fråga alltså, utan kanske till och med lider av sådana brister så att han tänker främst på sig själv. Va? Det finns en annan sån ändå. Det... Ja, men det gör väl det? Ja, det gör det. Jag träffade henne en gång. Ja, faktiskt. Så jag vet att man finns. Jag hörde att du bodde den i Göteborg, men... Ja, det vet jag inte däremot, om det var en, ja. Nu tycker Lukashenko i Vitryssland att han ska köpa 400 system. Och jag tycker att Lukashenko gör helt jävla rätt i det. Ja, men det tycker jag också. Och det tror jag faktiskt Putin och Lavrov, de var nog emot det. Nej. De kanske inte riktigt lika jävla nöjda personalskottar, men det är ju tack och lov deras problem, inte mitt. Ja. Eller? Mm. Och som sagt, det här är ett bra vapensystem att ha för luftrumsskyddet, och speciellt om man har problem med så att säga, de egna ledens lojalitet mellan varven. Fråga Erdogan.
Ja, man vet väl lite om den saken. Och det är väl så att trots allt så har ju då Eriksson varit i Vitryssland ungefär sedan Lukasjenko föddes eller motsvarande nästan. En kvart innan den första telefonen. Ja. Och det har ju varit någon form av hubb då, eller nav för den telekominfrastrukturella spionverksamheten i den delen av världen. Och det kanske rent av Lukasjenko känner till. Det är inte helt otroligt. Det kan ju vara så att Lukasjenko har så att säga plockat ur det som ska plockas ur sin egen underrättelsetjänst. Så skulle det kunna vara. Och talat om för dem att vi har också varit med i det här och nu är det dags att slå ihop klackarna och göra helt om helt enkelt och marschera åt andra hållet. Och då kan man ju tänka sig att då blev du lite tjurigt här med var något val där som du blev valfusk och grejer, tror jag. Jo, är det Europas sista diktator så är det ju en klassiska valfusk. Hur han lyckas med det utan hjälp av telekominfrastrukturen, det kan man ju fundera på. Ja, det här var ju inte så bra att den engelske försvarsministern börjar hävda att USA inte längre är en supermakt. Det kan man ju säga är lite speciellt. Mm. Definitivt. Och inte så där jätteglädjande kanske för militärindustriella komplexer. Nej, men kanske inte. Det måste ju ändå vara så liksom att ska det gå åt några vapen och köpas några vapen, eller sagt, vad utgör, finnas någon efterfrågan på militära vapen, så lär det ju behövas någon form av anledning som en konflikt av väpnad modell liksom, i en eller annan form då sådär. Och den ska ju helst vara ganska långvarig. Och det är ju längre den är, desto större bättre blir marknaden. Liksom. Det kommer ju aldrig ifrån. Och så finns det ju alltid obligationer man kan använda som stat för att finansiera det här. Krigsobligationer. Det har använts för liksom. Det är en fin mänsklig uppfinning det. Ja, det är inte alls dåligt. Nej, ska vi ta all cred för som mänsklighet. Ja. Bra jobbat. Bra jobbat där alltså. Mm. Jaha. Och de tog Captain America som bild för oss gamla Marvel-dårar då. Ja. Japans premiärminister, på tal om dårar, avgår efter bara ett år på posten. Det var så raskt marscherat. Ja. Hans företrädare satt lite längre för mig. Ja, det gjorde han ju. Mm. Och man får väl ändå säga, men han hade gått påbrå också ända sedan förr då. På den tiden det verkligen begav sig borta i det kinesiska manchuriet då, med alla övergrepp mot mänskligheten. Och han var ju lite inne på det här med genetiken och hur man skulle förädla människor och sådana här grejer som Myrdals inte var inne på. Nej, exakt. Men vi kommer till det också. Ja. Men det är ju lite festligt det där när de att vi får sånt gehör för våra diskussioner i övrigt. Ja. Och det var en etisk hackningsexpert på radion hörde vi för en stund sedan. Och han oroade sig väldigt, inte så mycket för det här med lösenord, de här grejerna, utan han var mer oroad för att de här stora techjättarna, ni vet som miljardärer allihopa då, på Nasdaq och sådär. Att de lyssnade och spionerade. Nu är ju Nasdaq inte något sånt företag som ingår i det här. Precis alltså. Och speciellt inte när det gäller telefoner och telekom och det här. Då, det är inte alls kopplat till sånt naturligtvis. Men han tyckte att det var ganska stor risk att de spelade in en massa grejer då via de här Siri och sådana här grejer och kommandoprogram då. Hela tiden helt enkelt. Fast det får de ju inte. Nej, ja, det är det. Han trodde de gjorde det då. Ja, just precis alltså. Det verkar vara en sån där konspiration. Liksom. Ja, men precis alltså. Vi kanske behöver snacka med Kent om det. Ja, det kanske är en bra grej. För det låter liksom. Varför skulle de spela in allting hela tiden? Och de ens får göra det. Nej, men eller hur? Men det är lite intressant faktiskt om man pratar om någonting som man inte intresserar av telefonen i närheten. Och sen kikar man igenom då annonsflödet, så förvånansvärt ofta så dyker det upp som man pratar om. Som man aldrig pratar om annars. Ja, men det är konstigt. Ja, det är lite udda. Men det är bara en slump. Ja. Ändå åker de fast just för det här förleden också, va?
en liten stämning vart på det. Men det kommer vi, stämning, vi kommer tillbaka, ja, till den här. Alltså. Jaha, försäljningstapp för Volvo Cars, va? Det var lite hopp där från Japan till Volvo. Ändå inte, skulle man kunna säga. Och det här ändå inte är i Japan någonting. Man cementerar den här grejen, eller så att säga, självbilden på ett lite lacho sätt då. Och man kan säga så här att det blir lite sådär, ja, paradoxalt komiskt när då kejsaren, som är då liksom den här, vad det är, så. Den levande guden. Ja, han var ju så mäktig och så dannat. När befolkningen, om man råkar titta på honom, så blev de förstenade. Och det kan man ju, det är ju lite svårt att åstadkomma för oss vanliga. Mm. Så det, jag vet ju en del politiskt kommer bli ganska stela när jag dyker upp. Men det är inte riktigt förstenat. Det är inte riktigt, nej, det är inte riktigt samma sak. Inte riktigt så, samma sak. Det är ju, alltså, det är någon släktskap. Man tänker sig nästan här Medusa-grejen är lite, ja, samma grej som den här kejsaren tycks ha kunnat prestera. Så har man ju sagt då att det här med hederskodex är väldigt viktigt. Samurajerna hade sådana och, ja, vad ska man säga, de var ju inspirerade av konfucianism och buddhism och så här, och det var liksom en ganska så stark lojalitetsgrej. Och det är klart att i ett sånt klimat har man ju så att säga ganska bra grogrund för det omvända då, naturligtvis. Det är klart att det blir jävligt mycket, och där dök ju den här jakossan upp och svarta draken och de här grejerna. Och, gjorde det? Ja, det har ju varit rena gangsterväldet, ja, det där, och ja, ingenting annat. Och ändå så har vi någon idé om att de här japanerna är då jävligt moraliskt högstående och grejer, men det är ju teater naturligtvis. Och vad som finns i de japanska socialpsykologiska gömmorna är jag inte sådär helt säker på att jag vill veta. Nej. Och sett till hur det här gick till då på 30-talet då, innan andra världskriget, då kan man väl säga så här, det där verkar inte ha varit en bra ställe. Nej. Och det är naturligtvis, om en nation som är så hårt eller skolad yttre då, sådär, utan så att säga någon verklig seriös självbildsrevision då, eller om man självbetraktas kritiskt och där, då blir ju naturligtvis, ja, det socialpsykologiska klimatet med tiden också ganska dystert och hopplöst till och med, skulle man kunna säga. Och det ser man ju någonstans så där, att det blir ju väldigt, ja, vad ska vi säga, extrovert eller då. Men det är ju inga relationer till exempel i någon större omfattning på utvecklingen, utan det går ju bakåt, och barnafödandet går jättemycket bakåt, och ja, hela, ja, de har inte världens äldsta befolkningen, de sitter ju i demokrati, ja, det blir inga barn liksom, och de satsar på karriären istället. Jobbar resa. Och det är ju kanske inte sådär. Alltså det är ju fritt val och hej och men jag tycker det verkar helt jävla soppigt, om man ska vara ärlig. Det är inte något för mig. Jo, men man kan väl säga att filosofisk materialism som ledstjärna leder med ganska stor ovillkorlighet. Ja, det finns ingen annan väg. Nej. Det finns ingen annan ändstation om det ska leda, punkt, slut. Det var ju så. Ja, men det är bara så. Ja. Faktiskt. Och ja, vi behöver väl inte göra analogin med Sverige. Men då kommer vi i alla fall till det här försäljningstappet för Volvo Cars. Så det är ju nästan omöjligt, för Volvo är ju världens bästa folkbil i Sverige. Oh ja, oh ja. Det är det ju. Och det som har haft Carl Henrik också, ja, en gång i tiden. Ja, Börje har varit där också, va? Ja, säkert. De har bara haft ljusringar och skärar, ja, liksom. Det, precis, precis, det, precis. Ja. Och PG Gyllen, annars ska vi inte glömma. Ja, och det, han är ju farten han idag. Ja. Och han skaffade ju barn just. Jajamän. Och ja, det minskade försäljningen ordentligt, 10,6% i augusti jämfört med förra året. Och nu varnar man för att det här blir väldigt tufft då för halvår som kommer. Men det har alltså ingenting med att det råder någon form av skuldmättnad, nej, i nej, den globala ekonomin. Nej. Det är brist på halvledarkomponenter och container. Och det är precis vad som helst utom skuldmättnad. För det finns ingen sån officiellt. Nej, precis. Det är inte så att vi har ett sånt system som är långsiktigt ohållbart. Nej. Och att vi har passerat den här gränsen, om man säger som förr i tiden, när man jubelår var 50 år, av just den anledningen. Ja. Då. Att det här, alla pengar gick till räntan, och så skulle alla förstå att de var jävligt grundlurade. Mm. Nu har det här gått för långt. Det här går inte att... Nej. Ja, vi kan ju säga så här, om det här infördes 31 så lägger vi på 50, så har vi i bästa fall 80.
Men det hade ju liksom, det var långt innan dess så var det här färdighaft. Ja, ja, ja. Och nu har man hållit det här jävla liket sminkat som den här... Förvånansvärt länge, ja. Alltså. Det är helt makat. Precis, alltså, man har gått runt och släpat på den här gubben som varit stendöd hur länge som helst. Och det kan man ju, ja, kanske tycka är lite svagt av befolkningen, jag vet inte. Men... kan man göra. Ja, ja. Men de älskar sina skulder. Ja, det var ju tur att de i Kina köpte in sig i Hollywood, tycker jag. Det var mycket bra. Det tycker jag var väldigt fint, ja. Alltså. Och det, naturligtvis, är ju då de människor som är i Hollywood. Vi glömmer ju inte att det har funnits svenskar i Hollywood också. Sådär. Det har det gjort. Ja, funnits tidigt. Tidigt, 30-talet redan. Så det var, när stumfilmen försvann, ja, tror jag. Man insåg kanske lite mer då den, alltså, opinionsbildande kraften, ja, i Hollywood. Mm. Och då skickade man in dit en herre då för att så att säga rikta in det här som opinionsbildningsinstrument. Och, det var inget man missar. Nej. Och han var naturligtvis från Sverige då. Alltså. Han hette Oliver Karlsson och var från Gotland. Och Oliver... vilket är nästan Sverige i alla fall. Ja, kanske nästan. Ja. Den är jävligt viktig den. Ja, jävla viktig som fan. Hultqvist. Mm. Ja. Men Oliver Karlsson, han hade arbetsnamnet Tacker. Så det blev lite Tacker Karlsson-varning på den. Mm, något. Mm. Men som sagt, det känner knappast Tacker Karlsson idag till. Nej, det är svårt att tro. Men det tror jag, ja, också. Hur skulle han kunna veta det? Ja, nej, jag vet inte. Han vet mycket, men ja, det vet han också. Jag tror inte de känner till någonting om Sverige. Nej, men lite grann så. Mm. Det är väl som resten av jänkarna ungefär sådär. Mm. Att vara Sverige. Vi har vissa lika sådana besynliga tecken nu för tiden. Alltså så, vad ska jag säga, mera framstående personer i den upplysningsrörelse som finns i USA faktiskt ger ifrån sig det. Alltså sådana som Donald Trump junior och sådär, lite lustigt faktiskt. Mm. Dyker till så här bara apropå ingenting. Apropå ingenting, ja. Det är lite sådär speciellt. Vi är inte riktigt på det säkra vad det är beror på egentligen. Men en sak som vi vet att är en del i det här, och jag på något vis försökt göra gällande att de här, det finns fyra stycken parter i det här som på något vis samverkar på något märkligt sätt. Ja, de verkar. Ja, vi har visat den här bilden då på, ja, Ericsson Globe då först. Mm. Som ser ut som en hungrig olömsk cefalopod. Ja, absolut. Ja. Exakt en sån faktiskt. Så är det. Så är det. En lömsk och falsk cefalopod mycket som så, lurar så. I djupet liksom. Oh, ja. Mm. Ja, så, ja, så kan det vara. Och de här fyra gubbarna då, ja, Xi Jinping, Vladimir Putin, Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan. De har ju liksom någon form av gemensamt problem i det här, verkar det vara som. Mm. Och det här har ju dykt upp då även på internationella sidor då, som anser då att det är så att de här samarbetar, och det finns rätt så kvalificerat folk som gör det som bedömning också numera. Och det var det ju inte tal om när vi höll på med den här bilden då, och vi hade ju inbillat oss det att det var på det viset ganska långt tidigare innan, ja, bilden, ja, kom till, om vi säger, ja, så. Den kom till av en anledning. Så det här är ju någonting som vi har inbillat oss hur länge som helst. Ja. Och nu börjar det vara så illa att man på rätt kvalificerad nivå, ungefär så kvalificerad som det någonsin går om man ska vara riktigt ärlig, börjar i alla fall lätta på förlåten. Man kan ju vara så att man har vetat om det. Det borde man ju veta på den nivån nämligen. I så fall, ja, det borde de ju veta om, ja, att de höll på med det själva. Ja, ja, det kan man ju säga i alla fall. Ja. Men för att göra en lång historia ännu längre, så kan vi väl säga då att kineserna har ju köpt Hollywood eller stora delar. Då har de ju gjort något jätteroligt. Och det här är ju naturligtvis jättetråkigt för RFSL och Pride-paladinerna. Ja. Alltså. Man kan även uttrycka det som att det här är naturligtvis jätteroligt för oss. Ja, men det kan man göra. Frågan är om det är lika roligt för Karl Marcus. Nej. Nej, det är säkert. Det är inte mycket, men att du vet, säga. Det är ändå rätt coolt när han börjar gråta, va? För då kommer han se ut som Alice Cooper. Va? Det är fräckt. Skulle man egentligen tipsa honom att Alice Cooper brukar ha sin scenshow. Det kanske han fortfarande har ett parti där de använde en giljotin faktiskt. Ja. Kineserna hur som helst. De, ja, tillbaka till kineserna och Hollywood. De kommer på hur de ska, så att säga, förmedla den rätta bilden, så att säga, genetiskt helt enkelt. Mm. Sådär, och hur vi ska få liksom idealen att gå lite mer i harmoni med verkligheten. Sådär, så att de tänker helt enkelt så att man slänger ut alla icke-maskulina män från TV.
Ja, nu är det färdighaftnare. De androgyna liksom. Det... Ja, nu är ju därmed inte sagt att de precis var grabbis in i helvete hela tiden. Nej, nej, nej. Sådär, alltså. Men det får ju finnas måtte. Ja, ja. Det, måste det går ju faktiskt att visa känslor. Så, och fast man är grabbig då, det behöver man ju inte liksom hålla grundstund på och låta bli hela tiden. Det går ju inte. Man kan ju faktiskt till och med diskutera frågan. Och man kan ju till och med bryta ner och analysera sådana här grejer fast man är grabbig. Det är ju liksom inget, det är ju ingenting som hindrar egentligen. Nej. Utan det är ju ytterligare en del av det här att man på något vis skriver en lapp på. Det blir som någon form av stigmatiseringsgrej. Är man ja, maskulin, då är man helt ofärdig i de delarna. Mm. Och det kan man ju tycka möjligtvis, det känns lite som att det är en tanke bakom att de håller på att försöka spela det spelet. Jag tror ju till exempel inte att en sån här, om vi ska säga feminin typ som Kajalen va? Mm. Jag tror till exempel inte han är någon större stjärna på ja, så att säga, emotionell analys eller... Nej, jag tror inte heller det. Jag kan ha fel, men jag tror faktiskt inte det. Ja, det är... enda sättet man kan få reda på det är naturligtvis att ta ett snack med ja. Honom. Han känns inte som moralfilosofiskt. Han känns som alltså. En plastbit. Ja, men ungefär så. Va? Det är lite sådär... Det är mycket för det konstgjorda yttre helt enkelt. Det är väl ett intryck man får ändå. Ja, jag vet första gången jag såg honom överhuvudtaget och sådär. Liksom, jag ryggade instinktivt tillbaka och tänkte, det här kan man inte... Vad gör de nu? Ja. Liksom, det ser inte äkta ut någonstans på något sätt. Nej, men i hans fall kan man ju säga så här. Det ser till och med så oäkta ut. Att frågan väcks direkt alltså. Mm. Vem i helvete är genit bakom det här? Va? Mm. Vem kom på den här smarta grejen? Ja, man får ju säga som så här. Han är väl oerhört lämplig för det han gör just nu. Ja. Det får man bara säga. Ja, alltså. Ja, visst. Jag kan inte tänka mig mer lämplig. Nej, alltså om vi säger så här. Planetens största folkbildningsprojekt. Mm. Det gäller att vända på de flesta människors uppfattning om tillvaron. 180 grader. Mm. Och då kan man ju säga så här. Då är väl... Ja, så att säga, det känns ju inte som att man lånar ut barnen. Och låter Marcus Oscarsson passa dem. Alltså det går en konstig gräns där helt enkelt. Det känns som att det där vet man inte riktigt vad man har faktiskt. Det där känns inte värt. Det känns inte tryggt. Det känns falskt. Det kanske till och med är som så liksom att han är som klippt och skuren för det här bara för att när det är klart och han har uppfyllt sin uppgift. Ja. Så behöver man bara ta av allt kajal och grejer så ingen känner igen allt. Ja, men så kan det vara. Kan det vara. Ja, jag trodde du skulle säga någonting som kung Edvard VIII som var som jord för vila i frid. Nej. Så elak är inte jag. Nej. Jag visste att du var född 64. Yeah. Ja. Jag tänkte inte på det. Du, vad vet vi om vikingakvinnor? Vi är tillbaka på de här vikingarna. Det kommer vi att ha varje gång nu. Under överskådlig tid vill jag påstå. Det blir så, lite viking här och var. Nordisk historia, helt enkelt fornhistoria. Alltså, ja. Det verkar vara ett återkommande tema här nu. Mm. Det verkar väldigt svårt att få fatt på vad som egentligen har hänt. Ja, det gör det. Eller hur? Ja. Den svenska historien börjar i princip i 1500-talet. Innan så stora drag. Ja, det är klart att det finns ner till 800, men där är det definitivt svajigt. Och tidigare... Runt 1000-talet där börjar liksom myterna och legenderna i svensk historiebeskrivning. Sen är det väldigt fluffigt alltså. Tidigare är det ju liksom vad det är. Men ja, de hittar ju både det ena och det andra nu. Och går till sig i den här delen. Mm. Och ja, det kommer ju naturligtvis att förändra bilden av allting. Eftersom vi gör ju vår historia för att den ska passa. Man konstruerar den för att den ska passa dagsläget hela tiden. Och det beror ju på att det är inte att beskriva historien som är huvudsyfte, det är att gynna sig själv. Redan Napoleon Bonaparte sa ju det, historia är en samling lögner vi har kommit överens om. Mm. Det är inget nytt under solen. Där. Nej, det är det inte. Jaha, vad ska vi säga? Europe Documents Reveal, Sweden's Ties to Nazi Gold. Det kan man ju tycka är lite speciellt och det har vi tjatat om hur mycket som helst. Vi gjort det här lär också komma mer om det. Det lär vi få höra mer om och vi lär höra en del om Boliden och vi lär höra en del om de här guldtackerna i Riksbanksvalvet. Hur man egentligen kom på det, för man måste ju ändå ha kommit på då någonstans att om det är guld som står i Riksbanksvalvet, varför får man idén att den innehåller tandguld från den tanken tyska, måste,
Ja, det måste ju komma någonstans. Komma något, måste grunden misstanken måste ju växa. Och det har naturligtvis med själva kedjan i det här framåt, förloppet. Och det är där någonstans man har bitit märke och sagt det här är ju jävligt konstigt. Alltså, den här parten är med vid själva ariseringsprocessen då. Och sen så dessutom äger de en guldgruva. Eller kontrollerar, som hittar en gulddåd. Ja, men kontrollerar en guldgruva i Sverige då och så vidare och så vidare. Det här. Och ja, det är naturligtvis någon som har kommit på någonting. Och det här finns ju också dokumenterat som sagt. Men det är också så är det ju så att många människor genom historien, eller inte så jävla många är de inte, men de är några stycken i alla fall. Så, som har då gjort, försökt göra slag i saken direkt då, och springa på första bollen. Mm. Och det kanske har gått lite dåligt för dem då de har liksom underskattat vidden och volymen av den här korruptionen globalt sett. Så. Och då har det gått lite snett. Det finns ju ett antal exempel och direkt inte att berätta om Ivar Kreuger för att alla skulle förstå det här. Det har vi konstaterat vid det här laget. Ja. Jaha, och ja, NATO tycker ju då sådär om Hultqvist när han, ja, vad ska vi säga? Ja, det är ju det här alltså med NATO-armén och EU-armén då liksom. Och, ja, alla är inte lika nöjda med tanken på en EU-armé. Nej, men det är ju lite sådär. Många av dem som inte är det verkar vara starkt knutna till NATO. Ja, men lite så. Det, ja. Och sen har vi ju då Sveriges relation med NATO. Vi är ju inte medlemmar till namnet. Ja, men det är väl det enda. Men Hultqvist är ju alltså den där så stor NATO-anhängare. Det här med Gotlands exempel som ni har sett. Jag har ju varit på en Hultqvist vid ett otal tillfällen. Och... ja, det var roligt med masken så himla bra. Ja, det var jättefint. Alltså. Det var en iskall mask där. Alltså, alla kunde se att jag inte ja, men du höll det bättre än vad jag gjorde för jag hade gåvskratt. Ja, ja, alltså, det... ja, ja. Sverige har ofta kallats icke-anpassad endast i namnet på grund av sitt växande samarbete med NATO. Men jag har ens tagit till de här tankesmedjorna som finns bakom NATO där. Det finns en del ganska kända politiska namn helt enkelt skulle man väl kunna säga då. Ja, Atlantiska rådet. Sen är det också det här med vapensystem och sånt som NATO använder och hej och hå. Ja, de är kompatibla på något vis. Mm, ja, det är lite lätt så. Men i alla fall, uppmaningen att formalisera förhållanden hörs då och då anspända av den nuvarande situationen. Den svenska försvarsministern Peter Hultqvist då har återigen bekräftat svensk skepsis mot en enad EU-styrka. Som har lyft, den har lyfts igen då den här frågan. Och Afghanistankrisen. Och naturligtvis, det är många som tycker att Hultqvist är ett problem i de här sammanhangen. Det kan man ju säga. Mm. Och den här schismen då mellan EU och NATO. Den är ju faktiskt tillkommen på ett sätt som gör att man undrar. Det är inte någon som har tänkt till det här. Jag märker att hon skapar lite med småflit. Ja. Peter Hultqvist tycker att en NATO-styrka, alltså han ser inte det som huvudlinjen för att lösa de här problemen. Och ja, det är väl lite halvlöjligt nu egentligen, får man väl nästan säga. Då, det här. Inte bara nu, det har varit ganska länge egentligen. Ja. Det är inte mindre löjligt just nu. Det, ja, det finns redan en organisation vars syfte och expertis att skydda Europa. Under NATOs blåa fan har Europas försvarsstyrkor både övat och kämpat sida vid sida. Det finns en möjlighet, det finns möjlighet att leda, fatta beslut och utföra operationer när som helst och var som helst, säger krönikör Linda Järnek. Europa och Sverige kan inte klara sig utan USA och NATO, föreslog nyligen tidningen Dagens Nyheter, som är då ganska mycket Peter Wolodarskisk. Vad händer med Europa och Sverige om inte USA och NATO? Jo, men det är ju... ja, det är ju det som invaderar Ryssland. Ja, det är Ryssland, det är Ryssland alltså. Ja, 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 det är Ryssland som invaderar då. Alltså. Då kommer de. Eller så kommer talibanerna på flygande mattor och kameler då. Mm. Ja. Mm. Mm. Ja, de stormar så över bron med kamelerna och mattorna flyger genvägen över till Gotland och tar Gotland alltså. Mm. Ja. Nej, men då håller jag med Hultqvist. Ja, det kan man göra i och för sig. Då förstår jag varför han svettas ibland. Ja, nej, visst. Mm. Det måste man förstå alltså. Mm. Ja, vad ska man säga? Dagens Industri är ju en annan utgåva som också håller fanan högt i de här sammanhangen. Och de publicerar en opinionsbild med en lika trubbig rubrik. Säg nej till en EU-armé och ja till NATO. Krönikören Frida Wallnor hävdar att NATO utan tvekan ett bättre lämpat instrument att organisera potentiella operationer. Hon är väl naturligtvis väldigt strategiskt
kunnig eller så att säga, strategiskt intelligent skulle vi kunna säga. Snudd på geni. Ja, ja visst alltså. Och ja, det är ju lite sådär halvjönsigt om man ser till vad den djupa staten är för företeelse. Men den finns ju inte i de här resonemangen, så det är ju ingen fråga då. Nej, det är bara Hultqvist som tycker att den finns. Ja, det är ju lite motsägelsefullt att i det här sammanhanget så sitter Hultqvist och säger så här, och i andra sammanhang så sitter han och säger det här är en fråga om hur den djupa staten ska ageras eller fungera. Ja, det tycker man ju liksom är så där. Jag vet inte hur dumt det här ska behöva bli. Men det värsta är ju att det är så dumt nu att det är svårt att vara ironisk och sarkastisk. Det värsta nu här, det där 1000 spänn liters exemplet med diesel. Ja, uppe i 10 000 annars. Alltså nu börjar det kännas som det var det här med laxen. Nej, det kommer inte räcka alltså. Mm. Det landar inte där. Det är ingen befolkning här som ställer sig upp bara för den saken. Ja, nej, men då har de liksom, då ser det ut, de åker som på, de gör Indien på bilarna istället. upp i Norrland i snöstormen liksom. Då kommer man sitta fullt med folk på taket alltså. Ja, och de åker och tiger still istället. Det var en dålig idé. Knyter näven i byxfickorna. Ja, det har de med anledning att ha. Då är ingen som ska klaga på att de händer i byxfickorna. Det är så jävla kallt liksom. Ja, men lite så. Ja, herre jävla. Ja. Det är så här, ja, men jag vet inte det. Nej, det kanske inte heller. Du, det här med fotboll, det är ju jävligt. Ja, det är ju min favorit. Det är en bra grej alltså. Mm. Det har faktiskt skapat mycket här i världen. Det har det nog. Jag måste ju erkänna att mitt idrottsintresse. Mm. Nordiska fotbollsförbundet i alla fall ryter ifrån och tycker det är brist på respekt i frågan om det här lilla fotbollstävlingen i Qatar, om det är ett världsmästerskap eller det är knappast ett Europamästerskap, men man kan ju vara lite osäker då med avseende på att precis alltså. Det är väl ändå så att nordsydlig riktning tror jag väl Qatar ligger i alla fall mer norrut än vad Israel. Det vågar jag faktiskt inte svara på. Gör inte det? Nej, kan ha fel sådär. Nej, det ligger väl ovanför eller för Persiska viken ligger. Nej, Persiska viken mer norr utan vad Röda havet. Ja, det måste du. Ja, vågar inte svara på det. Får fan kolla upp det. Ja, det är i alla fall. Ja. På en Mercator-kort bild så är det ju så. Uh-huh. Men det är ju som sagt inte, den är inte rund. Nej, så den är ju platt fast liksom. Rund. Så det ska vi nog inte. Hur som helst, det ligger kanske inte i Europa i alla fall, så kan man säga. Nej, men så är det. Arabiska halvan är inte i Europa. Nej, det är vi helt överens om. Ja, oavsett om det ligger öst, nord. Det är ju andra sidan inte anslutning till Egypten heller, så det kan man ju tycka vad man vill. Men hur som helst så tycker ju de här fotbollsgubbarna då tydligen att det är för jävligt att det dör massa gästarbetare där nere i Qatar, och därför tänker de inte spela någon fotboll där. Ja, men eller hur? Ja, vi kommer tillbaka med lite fotboll igen. Det var fotboll sen igen. Sen igen, alltså. Det bästa vi vet. Okej, vi går vidare i alla fall. Jaha, bostadsrättsföreningar kan tvingas chockhöja avgiften i vissa markhyrorna där de här står då på marken. Då, det blir oftast dyrt då. Eller dyrare, och det är ju någonting fantastiskt. Och vad händer då till exempel när finansiella tillgångspriser faller då? Det har ju haft en finansiell tillgångsprisinflation under rätt lång tid i det här landet. Och det är deflation i realekonomin och den stagnerar. Och man har varit tvungen att sänka räntorna efter skuldmättarna därför. Och kredittiderna är ju påtagligt långa då. De här larvet med att betala av några skulder när det är skulder som utgör den cirkulerande mängden betalningsmedel. Sån jävla idioti. Det går ju inte ens att säga det svenska längre. Det fattar alla. Men då försvinner ju pengarna om vi tar bort lånen. Mm. Ja, så det börjar de haja nu. Sådär. Och sen tänker de, om bara jag klarar att betala mina lån så gör det ju ingenting om alla andra inte kan betala sina. Liksom. Då är jag ju fan klar. Jag är på mitt då liksom. Mm. Ja. Och det här med den här bostadshistorien alltså. Mm. Ja. Bostäder är en icke liten del av den privatskuldsatta svenska befolkningens skuldmassa. Den är faktiskt inte obetydlig, nej. Det är den verkligen inte. Men alla måste ju bo så. Ja. Mm. Vi får väl se hur det blir. Det är en oroande trend, tycker man då, i alla fall nu.
Ja. Ja, det blir inte heller så där. Jag tror vi har pratat om det. Vi har pratat om allting vi pratar om. Hur många gånger som helst. Det är ju det. Så är det faktiskt. Vi sitter och säger på ett annat sätt försöker vi säga det hela tiden nu. Ja. Det är inte alltid helt lätt. Nej. Det är det inte. Och då tar vi Stackelmacke. Ja. Orkar inte vänta på Löfven. Dessa aktörer inför vaccinkrav redan nu. Och så har man då lite kyrkokörer och lite annat sådär. En kyrkokör som tänkte går i bräschen alltså. Ja. De leder vägen med gott exempel. Har du tänkt på så här? Om det nu visar sig då att det är som konspirationsteoretikerna säger då att det här är någon form av bedrägeri och det här är någon, liksom en opinionsbildningsbluff alltihop och det är marginalfunktioner på så att säga, de virologiska delarna och så vidare och så vidare och de här vad ska man säga vaccinregister och så vaccinpass och sådär, det är IQ-test liksom, man sätter sig själv i sådär, och sen håller de på framhärdar i de här delarna, i alla fall då förväntar sig de då att om det här blir som på så vis att det visar sig att det är så att de ska få samma behandling tillbaka, då ska vi då liksom, om Kaj Ahlmarkus försöker ta en taxi då eller åka kollektivt till exempel, då har man alltså rätt att slänga av honom då, eller så är det, så han tänker. Det är svårt att säga naturligtvis igen utan då ha pratat med han, men det är väl inget orimligt. Man får väl vad man ger. Det inte, men det är väl så, är det inte? Ja, så är det väl. Som man bäddar får man ligga. Är det, så? Det är ju ingen bra grej att göra på det viset. Och jag tycker inte vi ska göra det. Men man undrar, är det så han tänker? Alltså? Förväntar alltså, han sig att bli så tänker. Illa behandlad som han uttrycker att han vill behandla andra? Är det det? Ja, jag vet faktiskt vad han sagt. Det är ju ganska hårt intecknat, för det finns ju tydliga tecken på att det faktiskt inte riktigt är som myndigheterna och medierna har. För den som orkar ta sig en 10 minuter, en kvart liksom och tillgång till internet, så finns det gott om information som pekar på att det inte alls som det säger. Det har ljugits alltså. Ja, det vore ju i så fall tyvärr inte första gången alltså. Det vore inte. De har ju någon gång förut. Jag tror bara det första gången. Ja, men du är så godtrogen. Ja, men precis. Så. Ja, det blir nog kajaltårar och han kommer se ut som Alice Cooper antingen han vill eller inte, va? Men kanske man kan gilla honom en gång. Ja, det kan man göra. Bara att det sjunger. Ja, en annan som alla gillar väldigt mycket, det är Carina Bergfeldt. Det är nämligen ingen som tycker att hon är ett riktigt jävla våp. Det är nästan faktiskt ingen alls. Och ingen som tycker därför så ser det nästan ut som att man, det är någonting som, vad ska vi säga, opinionsbildningsstrateger sannolikt har noterat förekommer inom opinionsrörelserna, svängningarna i samhället. Och då använder man det, skulle jag vilja påstå. Och använder henne som, vad ska vi säga, murbräcka. Eller man slår in en kil för att skapa en spricka i det här kollektivet då av opinionsbildare som det här prostitutionen eller horgänget eller vad vi ska uttrycka hormedia eller sådär, vad de utgör för någonting. Och hon har ju gravidhjärna, säger hon själv och jag tycker det var en smickrande grej för henne. Ja, det tycker jag med. Och hon har betett sig mycket olämpligt, säger då tv-chefen i hårda ord om Bergfeldt då, och så börjar det här. Och det håller ju på. Det här är ju ingenting som de gör frivilligt naturligtvis. Eftersom det här underminerar förtroendet rätt dramatiskt för den här verksamheten som de har bedrivit hela tiden. Det ser inte så bra ut när råttorna bara gnaglar på varandra. Nej, det är ju liksom ingen, det är ju ingen skönsyn på det viset. Det är ingen skönsyn när någon av de här figurerna dyker upp annars. Och det blir inte bättre när de bara kalasa på varandra och visar hur de egentligen är bestyckade inuti rent mentalt. Det gör det ännu värre. Det gör inget bättre för förtroendet. Nej, det gör det inte. Det är bara och det vet de. Och det vet strategerna med. Och ändå gör de det. Ja. Det är så där helt enkelt. Jaha, och nationalekonomer som sådana är ju kända för att vara stora intellektuella resare. Giganter skulle vi kunna säga. Är det någonting i människans historia som kommer bli ihågkommet, så är det ju sådana här figurer som har varit i Stockholmsskolan till exempel. Alltså, Heckscher och liksom Olin och det här gänget. Och de, för evigt inskrivna. Ja, precis. Alltså, i människans historia. Alltså, jävla, och naturligtvis kan inte glömma allting som har med Handelshögskolan på det viset. De har ju naturligtvis
ja, fanns ju liksom inblandad i det här, skulle man väl kunna säga, lite försiktigt då, om man vill. Och i Norrland har vi ett Indien, det är ju liksom en sån, det är ju portalparagrafen i den här nationalekonomiska religionen då. Det står, det är ett där också. Ja. Och ja, sänk spritpriserna i södra Sverige, höj dem norrut, säger en nationalekonom. Och det är möjligt då när norrlänningarna har tagit sig upp på biltaket och stoppar ner händerna i byxfickorna allihopa och knyter nävarna då, de ska åka in där på en gemensam bil för dieseln kostar 1000 spänn. Att någon faktiskt reagerar när de säger att de ska höja spritpriserna norrut och sänka dem söderut. Det är möjligt att någon, men jag är inte säker på att det går hem alltså. Nej, jag är inte heller riktigt säker på att de kommer istället ta med sig en hembrännare på taket där och värma sig på den istället. Eller blir skogsstjärna så det visslar. De eller hur? Klart, eller hur? Ja. Men, och igen, alltså det är så jävla dumt så det går liksom, det är egentligen bara att läsa upp det och hålla masken så blir det stor satir om alltihop. Men, ja, jag vet inte vad... Ja, ja helvete vad jävligt. Ja, nej, jag vet inte. Ja, den som inte fattar nu att det här måste... Alltså, det här skrivs för att skapa en reaktion av något slag. Det är helt garanterat. Vilken reaktion kan de tänkas vara ute efter när de skriver så? Mm. Inbördeskrig, eller? Och då kan ni gå in på... Ja... bloggen då, karlnora.se, och så skriver ni inbördeskrig i sökrutan. Då får ni se vad inbördeskrig är för någonting, rent definitionsmässigt. Och det här är naturligtvis rätt så pinsamt egentligen att vi ska behöva utsättas för den här typen av... Det här är inte frågan om att bli behandlad som ett barn. Alltså. När nivån på folkbildningen behöver föras på den här nivån, då är det nästan så det gäller hunduppfostran alltså. Ja. Alltså, det är inte artikeln i sig som är pinsam. Det är att behovet finns för en sån artikel. Det är pinsam. Det säger något om vad man bedömer att nivån ligger hos befolkningen. Faktiskt. Och det är pinsamt. Det är mycket, mycket pinsamt. Det är inget överbetyg om vi säger det så. Nej. Åtminstone inte någon positiv mening. det kan vi väl säga. Jaha, och då blir det bara bättre. Det hamnar där det hamnar, skriver vi då. Och det är amfetamin i avloppsvattnet, och ja, Gävle hamnar i topp i Europa på amfetaminet. Ja. Och, 80 undersökta europeiska städer. Mm. Och Gävle, va? Ja. Och det är 10 mil till Söderhamn. Ja, det är inte alls långt. Nej. Mm. Och det hamnar där det hamnar. Mm. Men de kanske ska fördela tullresurserna till Gotland. Ja, det är ju viktigt där, för där ska de starta en ny färgelinje. Ja. Ja, men det har ju varit en stor herointransitposition. Ja. Det har ju Karin, heroin. Det har ju Karin Götblad bevisat, om inte annat. Mm. Det har ju hon bevisat, ja. Det var väl bra för henne. Ja, visst. För det var det ju. Ja, det var det. Det var ju inget snack. Hon gjorde karriär på det. Ja, det gick ju bra. Alltså. Ja. Det gjorde hon ju. Bra jobbat, Karin. Ja, det var bra gjort av henne. Absolut. Men det handlar ju om det svenska rättssystemet. Var det någon som sa när han var här på besök? Han kanske märkte att de gjorde så där för att göra karriär. Man vet ju inte, helt enkelt. Det är inte lätt att veta vad andra vet. Nej, men det verkar vara lite si och så med tullen igen då på sina håll. Uppenbarligen så kommer ju amfetaminet in i landet, om det nu inte görs i landet. Nej. Och, det är ju så, men... Och det, alltså, det är klart det kan komma landvägen. Östersjökusten är ju ganska lång. Ja, den är ju det. Och det finns en och annan brygga längs vägen. Liksom. Ja, men det gör det. Det gör det faktiskt. Ja, så, och jag har ju faktiskt själv åkt där med görstora båtar sådär, i handelsflottan. Och, ja, det var inte varje gång vi knöt fast som tullen kom med. Var det inte? Nej, inte varenda gång. Jo, i Karlshamn. Nej, inte ens det varenda gång. Nej. Alltså, nej. De kom ju någon. Nej, de köpte smuggel förresten, så var det också. Nej, vi sålde, inte jag i alla fall sålde. Nej. Men jag känner folk som har landat så åker till polischefer och grejer. Ja. Så kan det gå. Ja. Det var ju lite otur för dem kanske, jag vet inte. En annan liga med otur, det är ju det här Trafikverket. Mm. Vi förutspår faktiskt att de kommer att drabbas av en del otur här i framtiden. De verkar ligga i märket. Vi postulerar här med.
faktiskt. Vi sätter vår scout-heder. Jajamän. Ja, jag säger bara en sak. Biometrisk datalagring. Ja, det är bra. Alltså. Men det är inte det. Nu behöver de inte det alltså, den här gången. Nej, det här är något annat faktiskt. Ja. Ja, de hade en miss i analyser av Cementa, ja, där. Alltså, hur farligt det där kunde vara. Ja. Alltså, sådär. De missade helt hur samhällsviktigt det var. Ja. Så de glömde tala om det för, vad heter de, MSB. MSB, ja, precis. Alltså. De hade ju fullt upp med Nynäspetroleum och grejer. De har ju en del att stå i. Ja. Mellan varv när de inte tappar bort sina datalagringar. Men även det ska göra. Alltså, det tar ju sin tid liksom. Ja. Ja, ja. Ja. Ja, svensk myndighet. Ja. Mm. Sådär, ja. Som det är lite Stockholmsbyråkratiskt. Ja, ja. Mm. Faktiskt. Så det bara skriker om det. Jaha. Svensk myndighetsutbud. Atlas Copco börjar vi närma oss, ser det ut som i det här fallet när vi pratar om tusentals sjuka vid en diamantgruva. Mm. Vi kommenterar det med ett enda ord, jackpot. Ja. Och det är ju faktiskt som så, det här handlar om Kongo. Och där har vi ju haft FN-soldater. Det har vi haft. Det är nog väl även en... Ja, det har någon diplomat där som störtar ner där liksom, på något vis. Något med FN. Ja. FN, ja, precis. Och ja... Ja, jag roar mig lite med den artikeln kom upp. Tusentals sjuka vid diamantgruvar och Kongo. Så jag googlar ju helt enkelt Kongo, Atlas Copco och Jaiva. Det var det de har varit ett tag. Sen tänkte jag, men om jag googlar Ericsson och Kongo då? Jo då. Ja. Tänka sig att de var det. Och du kan aldrig gissa något riktigt. Jag googlade som var det. Electrolux. Det var det inte. Då googlade du Electrolux då? Nej, gjorde jag faktiskt inte. Nej, det fick räcka med tre. Bara du tog ABB istället. Ja, jag tog ABB faktiskt. Och jajamän, de var det. Ja, ja, full pot. Fantastiskt. Full pot. Vem kunde ha anat? Jag. Han sa inte googlat. Undrar om det är något med blodsdiamanter också där, tror du det? Inte helt omöjligt. Det skulle kunna vara så. Det skulle faktiskt kunna vara faktiskt så. Mm. Krönikör, avskyvärt att bo i Stockholm, avgrundskänsla. Aversionen mot Stockholm tar sig kraftfulla uttryck i flera medier. Och det här är ju, ja, vad ska man säga? Kanske känner många innerst inne att hippa brallor, tajta flin och meningslöst håll igång inte är det liv vi är skapade för och att det därför lika gärna kan gå under. Mm. Ja, det är möjligt att några har kommit så långt, men då hade vi ju å andra sidan inte behövt det här med Norrland. Nu är inte det Stockholm i och för sig då. Och söder är väl mera Skåne då, och Norrland, eller Stockholm kanske kan anses som lite mitten, även om mitten ligger i Sundsvallstrakten, ja, geografiskt. Ja. Alltså. Men mentalt så ligger mitten någonstans i Stockholm. Ja, och så visst, så är det. Ja, så är det ju. Och ja, vad ska man säga? De resonerar kanske inte riktigt likadant, fast det gör de nog ändå lite grann på sina håll i landet. Mm. Man tycker nog kanske att hippa brallor, tajta flin och meningslöst håll igång är det liv som vi är skapade för. Det finns ju många som tycker det. Jag tror det. Jag vet inte vad jag ska säga. Jo, men det är klart. Alltså, jag var också inne på det där med hippa brallor och tajta flin och sånt där en gång. Och, ja, du vet sådär, men sen gick jag ut områden. Ja. Ja, men som sagt, det är ju lite svårt med den mentala dispositionen och komma någon vart helt enkelt. Man får väl... Ja. Man får helt enkelt dricka upp sig då. Försöka bli lite vuxen. Liksom. Ja, alltså, eller vuxen. Alltså det är det också. Liksom, man ska nog inte vara så... Nej, okay. Alltså, det är man ska utvecklas. Man ska inte... mogna och utvecklas. Ja, alltså, mogna och blomma. Man blir lite vuxen. Det är en fälla alltså. Mm. Tullen alltså. Ny vapengrupp som du sa. Ska göra tullen hitta fler vapen. Det låter ju konstigt. Leta inte de andra vapen innan, eller nu ska de bara leta vapen? Kan de inte köpa egna eller vad? Nej, jag vet inte vad det här är alltså. Måste de sno andra? En speciell vapengrupp som bara ska leta vapen då, alltså, samtidigt som andra letar annat då, eller vad fan är meningen? Ja, vad gör vapengruppen när de hittar 10 kilo affel liggande? Skiter de det? Ja, bara nej, alltså, det var ingen pistol i det där, skitlar jag. Ja. Ja, jag vet. Frågorna är många, svaren som vanligt väldigt få. Ja. Nej, vi får fråga Tullverket vid tillfället här alltså. Vi kan alltid ringa kontantnall och höra oss för. Han har en stor erfarenhet. Ja, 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 han har lite kontakter kvar där. Ja, säkert. Ja. Ja, nu
9-11 närmar sig alltså med stormsteg och Joe Biden, han tycker att nu jävlar är det dags att deklassificera en massa uppgifter om den där tillställningen. Det var bra tänkt av honom. Ja, du... Om det nu var han som tänkte det. Ja. Han har väl inga rådgivare? Nej, de är nog slut. Ja, men eller hur? Ja, det faktiskt. Måste de ju vara. Ja. Det kan inte finnas. Det skulle förklara varför han får så mycket skit i media om allt och alla nu. Han är inga rådgivare kvar. Ja, eller också han har rätt rådgivare. Så kan det också. Eller fel rådgivare beroende på hur man ser. Det är bara en fråga om perspektiv faktiskt. Ja, lite grann. Mer än nog så, ja. Mm. Jaha. Hemliga planer för drottningens död är läckta. Och det kan man väl kanske tycka är lite speciellt att de går ut och så att säga läcker det då. Det är väl märkligt. Ja, det är ju så också. Men så här, överlag så är det också, men det är väl helt givet att det finns färdigskrivna nekrologer och grejer över till exempel drottningen då. Att de vet vad de ska göra om hon... Men det är ju helt givet. Du tror de lämnar en lucka då så någon annan kan ta den opinionsbildningsmässiga bollen och göra lite vad de vill med drottningens liv och eftermälet? Tror du inte det? Du tänker så. Mm. Nej, liksom. Det kanske inte är någon som är så elak, jag vet inte. Nej. Ja. Ja, det är opinionsbildning, det är inget annat, det är korkat, det är inget annat heller. Ja, men det måste göras tydligt i alla fall, det måste vara en tydlig optik så folk förstår. Men det blir lite ännu tydligare här vad det lider. Och i Sverige så säger man då att kryptovalutorna har skapat en insikt om att de stabila systemen är i gungning och hälften av världens centralbanker utreder nu e-valutor, säger vice riksbankschef Cecilia Skingsley till Dagens Nyheter. Och nu vet inte jag om jag har varit otydlig i den frågan på något vis. Jag har liksom vid något enstaka tillfälle, i alla fall vid några tillfällen återkommande skulle jag till och med kunna dra mig till att säga, har då påpekat det här, att det här systemet inte är långsiktigt hållbart. Jag vet, jag till och med skrivit små impertinenta mejl till då Riksbanken och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap i den här frågan. Vad som händer egentligen när systemet är skuldmättat och så vidare. Och de har ju då artigt nog faktiskt svarat och säger att de föreställer sig inte att det kan hända. De prognostiserar inte för det. Det kan inte bli skuldmättat helt enkelt. Och den enkla motfrågan på det är naturligtvis, finns det tillväxtkrav eller inte? Men nu är man, jag är ju artigt lagd i de här sammanhangen, så jag ställer inte den frågan då. För då skulle ju de kan ju svara ja eller nej på den frågan. Skulle de svara ja, att det finns ett tillväxtkrav, då blir ju följdfrågan, är planeten ändlig eller oändlig? Så det blir ju liksom, de går inte ut på den bryggan riktigt, de vet att den tar slut, va. Och jag är artig nog att dra ut dem där i det fallet. Så, men det är ändå märkligt så här att man håller på och framhärdar, och varför framhärdar man på det här korkade viset just nu då? Jo, det handlar om folkbildning, det handlar om optiken. Vi måste få med oss människor så att de förstår. Det räcker inte med att jag sitter och sarkastisk och spydig i all oändlighet. Nej, för utan, det var klart nu. För länge sedan. Så uppenbarligen räcker det. Du upplever att jag har varit sarkastisk och spydig tidigare. Ja, en gång 2012. Ja. Var det ett inlägg? Jag minns inte det. Jo, men det kommer jag ihåg. Okej. I och med att det bara är det så är det lätt att komma ihåg. Ja, det är därför. Det är därför. Ja. Här är Skingsley, hon rabblar vidare, eller spyr ut sig nya dumheter här. En stor vinst med digitala valutor, så som projektet e-kronan som hon själv arbetar med, skulle kunna vara att man slipper förluster i form av tid och avgifter när pengar förs över till alla andra länder. Och nu kan jag dra då 37 stycken exempel på vad man också kan tänka på i det sammanhanget. Men nu skiter vi i det lite, för det är som vanligt, jag tycker att den här frågan är, som man säger då, den är intellektuellt mumifierad helt enkelt. Alltså, den kan inte ens misstas för att vara levande intellektuellt längre. Det här är ett avslutat kapitel och nu ska de sprattla på här då för att hålla folk igång, och de ska börja tänka och förstå att de är grundlurade och så vidare. Och sen när vi har tillräckligt stor förståelse så kan vi göra någonting åt saken, och de här jävla tralljökarna ska hoppa in i snickerboa och skämmas och tälja trägubbar så länge de möjligtvis behöver då. Fast jag är inte säker på att jag vill se dem med en kniv i handen, jag vet inte fan. Ja. Om de får tälja någon. Nej, någon sån ska de inte ha. De får liksom gnaga. De kan få gnaga, de kan få ligga bäver. Ja, precis. Mm.
Hon nämner en pakistansk taxichaufför som ett exempel. Han var i alla fall inte en afghansk då. Men det är pakistansk. Ja, men skitsamma, det är så jävla dumt alltså. Hon nämner det. Men, så här är det såklart, fattar du väl. Så här, hon nämner en pakistansk taxichaufför som skickar hem pengarna som exempel. Överföringen kan ta en vecka och hälften av summan går åt i avgifter. Och då vill hon inte tala om det att egentligen en afghansk presidentrådgivare som skickar hem sina barnbidrag från Sverige. Ja, och det är så dyra avgifter så nu måste vi ha lite billigare här. Det är det som hon tänker alltså. Nej, det var lite skämt. Ja. Det är inte acceptabelt för hårt arbetande människor att det är på det här viset, säger Skingsley. Ja, jag vet inte om hon ska uttala sig överhuvudtaget. Men det är som sagt, det är bara ett exempel på hur det här fungerar och ser ut. Ja, ni ser ju själva. Liksom, det är inte så jävla roligt egentligen. Det är tragiskt. Alltså, det är en trist historia. Ja, man kan väl säga att alltså, man är ju tvungen att garva, för annars har man ju fan gått och slått pannan i något hopp. Liksom, ja, det är en kakelplatta. Ja, eller vad som helst. Den där bara liksom svimmar av och slipper se de här jävla galenskogen. Ja. Jaha, vad ska vi säga? Money. Ja. Abba, ja. Ja. Vad ska vi säga? Vi säger att vi kommer att hålla ögonen på det där, för det kommer nog fan att bli något. Det kommer att bli. Det kommer att bli. Det svenska musikundret. Ja, det är ingen slump att ABBA gör comeback nu. Nej. Glöm det. Jag tror jag kan nog även, det skulle inte förvåna mig i alla fall om de hade varit glada om de får slippa. Det är också det inte förvånat mig. Den här gången är lite grann känsligt det som här att man sålde sig till djävulen där, va. Mm. Det är lite Dorian Grays porträtt på den här tillställningen. Det är en bra lyck. Nu kommer de på, oj, se det hon inte vill se. Alltså. Mm. Nu kommer verkligheten. Det är lite så, va? Ja, det kommer det någonting. De ska vara då virtuella på något vis. Och hologram, ja, det är också. Och, det ska vara 10 livemusiker och de ska vara det som ett jävla hologram eller någonting. Och man, direkt, min första tanke blir direkt, har ni någonsin spelat live eller var det bara playback alltihop hela tiden? Ja. Men med det sagt så jag vet inte. Jag vet inte heller det. Alltså, så men det har ju förekommit genom musikhistorien att det spelas playback när du har sagt så att det var. Inte var det. Ja. Milli Vanilli, vi är ju barn av den tiden. Ja. Då kommer vi ihåg. Men det var inget för att lyssna på, det ska ni ha klart. Ja. Vi får se helt enkelt. Vi får se helt enkelt. Men de får ju investera också i det här. Men när ska man sänka omvärldens förtroende för Sverige? Mm. Så har man ju några så att säga ikonbilder som så att säga är oantastliga. ABBA är ju inte det minst okänt svenska i hela världen. Det är det inte. Nej, det är ju inte det. Det är ju ganska känt sådär. Än idag faktiskt. Ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt. Ja, vi säger att pensionsfonderna investerar i deras show i alla fall. 200 miljoner. Ja, det är ju tur i alla fall. Det är bra. Vem är vem bland talibaner? Och det här är ju lite speciellt då, de här vilda talibanerna som äter barn och mörda hundvalpar och såna här grejer. Alltså. Det där är lite speciellt alltså. Men de här nu för dina västerländska journalister, kvinnliga då, intervjuar då behöver de inte, det är bara svenska politiker som behöver vimsa runt i huvuddukar och hela ansiktet med betyg och sån här skit. Alltså andra länders journalister, de går ut precis som de går ut hemma alltså. Och det går ganska bra med de här talibanerna. De har inte ätit upp en enda än och inte våldtagit en enda av dem. Är det något fel på dem? Är de sjuka eller? Ja, alltså man undrar, jävla opolitliga talibaner som inte gör som de ska. Ja, precis. Ja. Alltså, vi har ju fått lära oss. Ja, nu jag förväntar mig helt enkelt. Ja, vi vill ju se liksom några liksom knivdåd och liksom lite riktigt talibanbeteende. Ja, alltså riktigt bestialism. Alltså medeltida, gruvlig tortyr. Ja, sådana här grejer. Det måste ju upp till bevis här nu. Ja, jag hade så höga förhoppningar på dem, men nej. De åker radiobil och är allmänt civiliserade och håller på med datalagringar och biometriska material. Ja, men det är det. Ja, nej, jag är oerhört som den värsta västerländska. Nej, jag är oerhört besviken på dem. Jag tänkte lite schysst med medeltids. Ja, men eller hur? Alltså, ja.
Jaha. Aldrig får man som man vill. Ja, Mulla Baradar är också känd som talibanernas främste diplomat. Han träffade bland annat USAs och Kinas och Rysslands utrikesministrar innan talibanerna snabbt och överraskande tog över hela Afghanistan. Så skriver man då på finska Yle. Och det här är ju för jävla konstigt. Alltså. Ja, det är det. Va? Det är det. Om vi går tillbaka till den här bilden vi börjar med då. Mm. När vi så att säga har en idé om att de här verkar ha samarbetat då. De här utrikesministrarna i eller de här länderna då, USA, Kina och Ryssland. Det verkar ju precis som att i alla fall Ryssland och Kina inte ens flyttade och tog bort sin ambassad. Utan det var bara... De blev alltså överraskade så de hann inte. Så kan det vara. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Så kan det vara. Mm. Och så träffades de långt innan och blev överraskade ändå. Liksom, sådär. Ja, de, talibanerna lurades igen då. Alltså. Ja, luriga jävlar. De sa inte, de planerade inte ihop det där. Och Kina naturligtvis var lättlurade som vanligt, som de alltid varit. Mm. Och ja, dessutom hade ju han Erdogan där. Han hade ju då vissa idéer om att han skulle minst komma överens med den här jätten. Ja. Och där har vi de där fyra helt plötsligt. Ja. Det verkar liksom som att det är planerat. Mm. Men det är inte det. Det verkar så, men det är inte det. Nej, för då hade jävlar någon sagt något. Absolut. För då skulle inte svenska utrikesdepartementet erkänna då att vi har Ryssland, Turkiet, USA och Kina emot oss gemensamt. Ja, skulle de inte göra det? Det skulle de ju tala om på en gång. Ja, klart. Ja. Men det är ju faktiskt någonting som folk behöver veta i så fall. Och det är ju allvarligt i så fall. Ja, det är det. Då kan man säga, det är inte mycket som är som det sägs. Nej. Annars, då är det ju mycket som har varit ljugit alltså. Mm. Och det skulle de aldrig göra. Nej. Och därför så just nu då häromdagen så Sverige väntas inleda samtal med talibanerna dessutom. Jaha. Jag hoppas inte att skicka vad fan är det inte bättre då? Livet, ja men om du och de andra har du måste få sätta hårt mot hårt för en linda liksom. Köra över Ryssland, Kina och USA och Turkiet helt enkelt. Ja. Ska det vara så svårt? Ja. Nej. Ja. Och så, men har man tillgång till telekominfrastrukturen så. Ja men och så har hon ju till Hultqvist hjälp. Ja, herregud. Ska inte vara så märkvärdigt. Nej. Vad har omvärlden att sätta emot det liksom? Ja. Ja men eller hur alltså. Både Ann Linde och Peter Hultqvist. På alltså. En gång tänkte jag. Ja. Oj. Herregud alltså. Tar de med tredje så kan de till och med omringa fienden. Vet du. Ja. Och det är synd om Kajalis då alltså. Det kan du tro. Ja. Jag vet inte. Det verkar ju ofta synd om omröstningen. Ja, det har ju så här eller talat alltid gjort. Jag har liksom en bild på näthinnan när han ser ut som Alice Cooper. Mm. Ja. Jag har ju som sagt var ingen empati va? Men jag kan absolut ha medkänsla med honom. Mm. Jaha, regeringen anklagas för att mörka det här. Skulle de aldrig... Nej, vad är det för dumma? Svensk regering mörkar någonting. Nu konspireras det i Aftonbladet igen. Fake news big time. Ja. Om det Cementa dessutom liksom. Varför en affär då? Som är helt klanderfritt utförd. Ja. Mm. Ja men bara så. Mm. Det är bara så. Det är inget stackel på. Det här är inte till för att skapa en optik. Nej. För att vrida om opinionen i en riktning som gör klimatet till någonting som det kan växa annat i. Annan typ av information helt enkelt. Nej, så kan det absolut. Det här är ingen så att säga kursändringsmanöver vi befinner oss i nu. Mm. Nu ska det här jävla falska paradigmet, det ska gå i graven helt enkelt. Verkligheten ska råda och de här jävla gökarna måste hjälpa till i det här. Mm. Det är de tvungna till nämligen. De är tvingade. Ja. Jaha. Liksom nu står de på däck och säger oj gubbar, gör klart för sväng. Precis. Ja, sjömannamässigt och bra. Jajamän. Ja. Det är faktiskt, och demokrati kan inte bli ett tillstånd eller införas med makt. Nej, det går inte, utan det måste komma nerifrån. Förståelsen hos individen är det enda som gör att samhället kan växa eller utvecklas i en önskad riktning. Då. Och det här är en sån kille som Vladimir Putin som påstår det. Men han är ju naturligtvis... Pobens favorit alltså. Ja, han har ju onda ögon då. Så, nice. Kalla ögon då. Nej, jag tror de var onda. Ja, för mig de var kalla. Vi får kolla eller elaka.
Ja, fan, men det var kalla ögon hon sa. Ja, och ja, jag vet inte heller. Skitsamma. Det, lite, jag... det var i alla fall inga positiva ögon. Nej, det var det inte. Långt, det var det inte. Ja. Ja. Så är det. Ja. Och därför så ger Sida 70 miljoner till Afghanistan. Vad var det Ann Linde sa här då? Inte en spänn ska gå. Nej, men precis alltså. Men jag vet inte. 70 miljoner, det är mer. Nej, än men en spänn. De kan väl knyta en till när vi byggsviken där på biltaket i Norrland. Kan de göra. Ja. Det kan de göra. De har faktiskt det är, två. Det är ju faktiskt, ja precis. Mm, mm. De måste använda bägge. Ja, precis alltså. Då, så, då har de händerna fulla och knyter på byggsviken. Mm. Ja, och Sida är ju ett hedligt, anständigt. Det har aldrig varit något annat. Ja, nej, det är ingen diskussion. Nej, alltså, nej, så. Nej, nej. Och det här handlar inte om att folk ska lära sig att förstå vad det är de ser. Utan de ska bara tycka, ja du har alltid bra 70 miljoner till Afghanistan igen här. Alltså. Ja, så, ja. Jo, jo, alltså den artikeln är enbart ägnad för att få folk att jubla. Ja. Ja. Och Linde jublar allra mest av alla. Hon kommer nog ändå ihåg. 70 miljoner i humanitärt bistånd. Alltså, det är perfekt. Alltså. Ja. Och Sida har ingen bokföring. alltså, ja. Det är som det är nu här. Alltså. I högsta grad. Så ja. Det, ja. Faktiskt. Det är tur att det finns Vladimir Putin. Och det är lite sans och balans i de här tycken. Ja, det han säger att det är en fördel att känna till historien. Mm, alltså, jag håller med honom. Problemet är ju för svensk vidkommande då att om när befolkningen börjar känna till den verkliga historien, då kan man säga så här, då kommer det hända en massa saker, därför att den här verkliga historien den berör hela omvärlden i en omfattning som de inte hade en aning om. Nej, och naturligtvis inte det svenska folket heller, för inte ens svenskar skulle vara så gemena att de tillät att det här skulle ske då. Och så men i någon mån så är det också vårt eget ansvar att känna till vad som händer i vår omvärld och med oss själva i det här. Och det har väl varit lite sådär si och så med ansvarstagande i den meningen. Men det är ditt eget ansvar att se till att du inte blir lurad, punkt slut. Ja, precis. Alltså, ja. Och det har gjort sådär lite grann kan man väl säga då. Mm, ganska länge. Det skulle man kunna säga. Och så har vi nästa sån här gäng då med sån här regnbågsfärger som Sida har hållit sig med. Det är också sådär lite bra ändå att man har då så att säga, rent grafiskt tagit tag i den här frågan om hur människor ska identifiera olika institutioner och företeelser. Mm. Och då visar det sig då, om man tittar lite nu så börjar ju då RFSL och Sida, de har liksom samma färgsättning på sina loggor helt plötsligt. Ja. Då har de regnbågsfärger båda två, båda parterna. Och det vet vi ju alla, det är ju ganska bra och det är faktiskt... Det är bra på det viset att alla vet att regnbågen, i änden på regnbågen där står en skattkista med guldpengar. Och det är ju lite bra så då vet man ju det att det här är ju liksom sådana organisationer som är regnbågsbra. Mm. Och det finns faktiskt enhörningar där och sådana knuffodrager också som Dr. Rulligt hade. Ja, det finns sådana som springer runt där också. Knuffodragerna och enhörningar, de vaktar de här guldkisterna hela tiden mot människor som inte tror på de här institutionerna. Då. Mm. För där finns lyckan då i de här guldkisterna helt enkelt. Och möjligen kan det vara så att RFSL har en del annat att vänta. Och man har då fått gett råd om våldtäktslekar, strypning och droger på en RFSL-sajt. Och det kan man ju tycka kanske var bra gjort då. Och då ska man tycka att det kanske inte var lika bra gjort. Möjligtvis kan man ju tycka att någon borde kunna räkna ut att skapar du ett förbund som RFSL, så över tid så kan man nog nästan tänka sig att de mer perverterade, sexuellt intresserade kommer att söka sig dit. Ja, man faktiskt skulle kunna tänka sig det. Och då ska man ju tänka sig att om man tänker så undrar man ju då att det skulle man ju som grundare till det här möjligen också kunna tänka sig att det är så. Och då skulle man ju kunna säga att då har man på något vis gjort någon form av institution för bevarandet av den typen av preferenser. Man den har typen helt av... enkelt erbjudit en skyddande slöja eller mantel för individens nästan så va? Beteende va? Mm. Ja, det är lite... Och sett så här med facit i hand så... Sett med facit i hand så blir... Kan det vara därför de har breddat verksamheten med till exempel Planned Parenthood och man kom på att
vi måste ha lite sån här, ja, vi måste ha lite rashistorier, som de sveper vi också in, ja, här. Det ena ger det andra. Ja, lite rasprylar där och lite genetik och såna här grejer. Och, ja, men för all del också lite sån här fosterhandel och såna här prylar. Planned Parenthood International. Typiska verksamheter som mår bra på lite regnbågsmålning helt enkelt. Ja, men eller hur? Det verkar, då har vi några goda fina regnbågar som skydd istället, va? För det här som vi kanske egentligen håller på med. Ja, vem gillar inte en regnbåge? Ja, men Sida verkar ju varit inblandad i lite sådana barnprojekt. Det stämmer inte det? Det verkar de ha varit, ja. Det verkar de ha varit, ja. En barnhandel där, ja. Och de här håller på med fosterhandel. Då, det gör de, i sin paraplyorganisation, eller då sin underställda organisation, ska vi väl kalla. För det är så det ser ut egentligen. Och då RFSL som startade då Planned Parenthood International en gång i tiden på 30-talet. Ja, nej, det där är så in i helvete mycket mer än vad folk i allmänhet har en uppfattning om, alltså. Ja, det är ju det. Ja, okay. Ja, seriöst sedan början skrev vi som rubrik där. För det är väl ungefär vad det kan säga. Det var ganska, ja, ganska heltäckande faktiskt. Ja, sådär. Kort och koncist. Exakt. Och mycket vältäckande beskrivning. Ja. En etiker... Eller etiken. Han kan inte vara svensk i alla fall då. Ja, finns nej, det svenska etiker? Svensk nej, etik liksom. Ja, muta och tjur. Ja, nej, men precis, ja. Ja, det en svensk etiker, han är väl då ingen moralfilosofisk geni i alla fall. Det är helt säkert. Det kan vi vara helt säkra på. Och det som är bäst för alla är bäst för alla. Och det som är bäst för enskild part är bäst för enskild part. Mm. Och egentligen är det inte svårare än så. Sen nej, kan man utgå ifrån det hela tiden. Men däremot det är en väl förborgad hemlighet, ja, för svenska etiker. Mm. För det går ju att krångla till hur mycket som helst. Ja, det gör det ju naturligtvis. Det går att måla grisen här så att det blir svårt att se att det är en gris faktiskt. Man kan ta det för en leopard. Ungefär som det ekonomiska systemet. Så det är väldigt enkelt i botten. Men det går att krångla till hur mycket som helst. Precis. Hur som helst, det är alarmerande då med det här forskningsfusket. Ja. Det är ju väldigt konstigt då, och det är en stor del av forskning som är rena blåset. Ja, och mot hälften misstänkt. Ja, för man var engelsman. Ja. Skitsamma. Och jag vet inte vad fan man ska säga. Det är, nej, vilken nyhet. Ja, vilken överraskning. Egennyttan igen. Ja, tänk att den fanns där också. Vem kunde ana? Institutionaliserad korruption. Nej, men... Det har jag hört förut, uttrycket. Va, det har jag inte jag gjort förut. Det var nej, första gången. Okay, det ser jag. Ja. Men en annan part som förstår sig på optiken. Det är Börje Ekholm. Ja, du drog det där med. Börje förstår sig också på optiken. Börje har koll. Ja. Han har nämligen Xi Jinping i Kina att tas med. Mm. Varenda dag nu för tiden. Kanske därför han ska gå över till AstraZeneca. Så slippa Xi. Det kommer vi sen. Hur som helst. Börje är ju en gammal känd figur i de här sammanhangen. Han står där i sin brygga. Han börjar bli tämligen mjuk i höftböjarna vid det här laget. Sådär. Och börjar bli lite trött i axlarna till och med faktiskt. Ja. Det måste man säga. Och det är lite verkligt. Det här var på början skulle man kunna säga. Men då kommer då med då Xi Jinping då med balsam för de här ömma musklerna. Helt enkelt. Och det sker genom att Kinas Alibaba, de ska investera då, ja, vad ska man säga, 15,5 miljard i då, vad ska man säga, allmän nytt. Då. Ja, och det är ju någonting som är speciellt alltså. Mycket ja, så. Det är det ju. Det får man ju säga. Och ja, vi har konstaterat då att det här kommer att bli väldigt dåligt för Börje Ekholm och lider, eller? Ja. Ja. Och vad som händer egentligen med Börje, det vet vi ju inte riktigt. Men en sak vet vi, han ska ju bli ännu mer känd i alla fall. Det kommer han bli. Ja. Så Börje har alltså skänker då bort 15,5 miljard för det allmännas bästa då här helt plötsligt. Och det är ju lite speciellt. Man skänker inte bort 15,5 miljard dollar sådär. Inte ofta inte helt. Det har han inte gjort jämnt i alla fall. Det har hänt ingen gång då. Och ja, jag vet inte. Vi får väl hoppas att hans nya roll på AstraZeneca blir lyckad. Ja. Får vi hoppas. Ja. Vi önskar börja all välgång och lycka här i livet och sin fortsatta karriär. Det är storsinta människor så. Ja, det är vi faktiskt. Och vi litar faktiskt på att Börje kommer att göra det som ska göras. Ja, det kommer han göra. Det är vi helt säkert på. Ja. Ja.
vi kommer tillbaka till Börje, alltså. Det är ju så. Mm-hmm. Börje lär dyka upp fler gånger i de här mysen. Det är ja, just säkert. Precis. Och Kina blir erkända av talibanerna som någonting väldigt fantastiskt. Mm. Det är ju lite konstigt. Om så. Kina anser att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och talibanerna dessutom har tillbaka alla kriminella afghaner från Afghanistan. Ja, då blir det här jättekonstigt. Och därför skickar Sida 70 miljoner i bidrag till Afghanistan som inte ska konstigt. Få en spänn av Ann Linde. Och allt för att det inte ska se mindre konstigt ut. Ja, eller hur? Ja. Ja. Det vill jag se. Men ja, talibanerna verkar vara uppskattade både här och där, dock inte så mycket i Sverige. Ja. Däremot så såg jag att Sverige skulle inleda samtal med dem. Ja. Det skulle de göra. Vi får se vad som sägs där. Ja. Ja, och som sagt, det är ju speciellt det här att man undrar ju då det här med Hollywood och hur man... Ja, så att säga, hur de här fjollorna då ska liksom hantera den här situationen. Ja, hela alla jävla woke-grejen. Ja, ja visst. Borta, om de ska så. Fortsätta signalera den här dygdemönstret som man gjort tidigare. Det ska, det ska vara liksom neutrum då, eller det ska finnas 7000 olika kön och såna här grejer. Det ska inte finnas två kön längre. Det ska finnas en miljard, ett oändligt obegränsat antal kön. Ja. Kön är ingen... Det är inget... Så det finns, Det finns inget kön. Det är en mental föreställning. Eller oändligt många kön då, så det finns inte så på det viset. Alltså. Det är en helt dum grej. Alltså. Ja, och ja, det innebär ju nu att miljontals dollar i framtida intäkter på film och tv då står på spel nu för dem här. Och som ett resultat av det här panderas till den lägsta gemensamma liberala sociala nämnaren om, och om Jesp. Hollywood kan vara på väg att bli konservativt då, alltså. Kan det vara möjligt vika sig nu när det handlar om pengar? Alltså. Kan ju hända att de hittar sitt biologiska kön när pengarna tryter. Så kan man så kan jag ju säga så här. Alltså. De kanske avsexualiseras i sina nya könsroller helt så, enkelt. Så kan det ju bli. Alltså. Ja. Vi får se vad man... Ja. Någonting lär ju hända. Ja, men det kan jag göra. Mm. Det tror jag. Ja. Någonstans kommer det att ta vägen. Så är det bara. Jaha, FBI-larm. Fler attacker mot livsmedelsindustrin. Ja, vi säger väl att dieselpriset stiger då. Sådär. För det är väl möjligt att, vad ska man säga, man inför jaktförbud då nu den här veckan. I så fall i Norrland, för älgjakten börjar nu i lördags, va? Ja, tror jag det var. Och nu kanske det blir jaktförbud, kan man tänka sig. Så vi såg ju att det var ju väldigt illa där med de här skjutna. Men det var mycket bly, va? Ja, så det kan man ju tänka sig. Ja. Man kanske måste ha ett så här förbud direkt, ett krisförbud. Ja, men höjda spritpriser och jaktförbud. Ja. Det kanske vore något för Norrland. Ja, jag vet inte, jag börjar bli osäker på vad som får igång Norrlands hjärna. Ja, grejen är ju också när man är osäker sådär på vad som, ja, men då får man ju prova sig fram, va? Mm. Det kanske är nu helt oväntat. Ja, det kan mycket väl vara. Det kan det ju vara. Ja, uppenbarligen är ju i alla fall att man tar ju sikte i de här, det kommer inte sådana utspel som att sänka i söder och höja i norr, va? Då kanske vi ska köra en elprisfråga också, kanske kan i den delen. Det, tycker jag, det är ju ganska vanligt. Det hade jag gjort om jag var norrlänning i alla fall, okej. Okay. Ja, men nu kommer vi tillbaka till asbestsyndromet här, va? Som ger optisk klarhet, alltså all skit på ett ställe. Och då skriver då det är så här, alltså att vid nästa årsstämma har Leif Johansson suttit på posten som ordförande för AstraZeneca i nästan 10 år. Sommaren 2012 tog han över klubban efter fransmannen, tidigare Renault-chefen Louis Schweitzer då, som satt som ordförande i Volvo under Leif Johanssons tid på sista tid på fordonsjätten då. Och det här är ju väldigt speciellt, och naturligtvis Leif Johansson har varit med länge i de här sammanhangen, men nu måste man ha en ny stjärna då som ska då liksom lyfta upp det här till trovärdighet, hög trovärdighet och såna här grejer då, så marknaden blir glad. Och vad ska man säga? Här kommer Börje. Ja, här kommer Pippi Långstrump. Nej, men AstraZeneca verkar behöva en slags brygga av något slag, eller vad man ska säga. Alltså det namn som dyker upp nu i all den här soppan med
AstraZeneca och deras vaccin och deras oerhörda succé med covidiotin och sådana här grejer, va. Det är alltså med stor tyngd i svensk näringsliv och med tillräckligt med internationell erfarenhet, det är alltså Ericssons vd Börje Ekholm. Ericsson kommer för övrigt inte få ett enda problem överhuvudtaget inom kort, och det kommer AstraZeneca också. Roligt nog tycker man då att det är bra att sätta Börje på båda posterna, så alla kan se att det finns ett samband, va? För det är en optik som ingen kan missa, att det är samma person. Och att han dessutom sitter i Alibaba, som nu just har börjat ge bort då rätt så stora mängder pengar i välgörenhet, det är någonting som förmodligen kommer få människor att reagera, tror man då, på de människor som, ja, man hos de människor det, som planerar det här strategiskt, ja, opinionsbildningsmässigt. Jag vet inte om de tror det, men de hoppas. De hoppas i varje fall. Men å inte... andra sidan har de haft datorer som har räknat på det, så det lär gå kort. Det går klart. Alltså. Mm, ja. Sådär. Ja. Mm. Jaha, vad ska vi säga? Kalibern på de som styr i staten, SvD-ledare. Och det kan man ju säga är lite speciell historia från häromdagen då. Det här skriver Tove Livendal i lördags, tror jag det är. Eller söndags kanske det var. Nej, lördags var det. Ja, det var söndags var det nog. Du postade på söndag i alla fall. Ja, du kan skriva på lördag. Ja, lite. Jag vet inte. Men det här handlar om till exempel 9/11 och den här situationen med statsförvaltningen i Sverige kommer upp i det här. Och nu är ju kanske inte Tove Livendal helt ärlig i den här skrivningen, men det är i alla fall ett gott steg i rätt riktning. Hon är inte helt ljugande heller. Nej, det är hon inte så. Alltså, så det är liksom... Hon gör vad som krävs. Ja, precis. Alltså, och man säger så här, om de här rapporterna till exempel, så i korthet säger rapporterna konsekvenserna samhällsekonomiska, miljömässiga och sociala, att ett snabbt stopp för verksamheten i Slite är mycket stora i negativ mening. Och om vi inte ska sluta bygga i Sverige så krävs import sannolikt från Kina då, de här som ja, tycker vad de tycker om afghaner och tycker vad de tycker om Sverige och så vidare. Och det kanske inte, det tar ju inte Tove kanske upp sådär jättemycket. Det är själva geopolitiska situationen med de här fåtal svenskarna på ett brutalt vis längs i Kina senare. Ja, nej, och så vidare. Nej, det tar hon inte vidare upp sådär. Men i alla fall då så... Kanske inte känner till det. Nej, precis alltså. Och om vi inte ska sluta bygga i Sverige, då krävs import från Kina, vilket då kommer att bli dyrare, omständigare och mer miljöbelastande och med de säkerhetspolitiska implikationer det också medför. Det sista stycket där kan man ju säga, de säkerhetspolitiska implikationerna kanske påverkas av att det finns ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter då. I alla fall ingen som utvecklar. Nej, och i alla fall inte i någon bra riktning eller önskad riktning kanske då sådär. Och jaha, och sen traskar det vidare här och då avslutningen är lite intressant då ur vårt gamla vanliga perspektiv då för ja. Alltså, och intressant är ju också då att det ligger sist då, det är inte så där jättesällan att det är som är sist i en artikel är det man kommer ihåg. Ja, det är ju lite så alltså, vi har ju kanske sagt någon enstaka tillfälle att det här institutionaliserade korruptionen, det handlar ju till stora delar om arvet efter Axel Oxenstierna och vi får väl kanske ge Tove det att hon inte kan säga som Peter Hultqvist kan säga, för han är ju liksom en svettig och tjock typ som är allmänt slem liksom. Alltså det gör ju inte om han slänger ut, för det handlar om hur den djupa staten ska fungera. Det är ju en sak, det kanske inte Tove kan riktigt köra det racet riktigt. Så hon får väl hålla sig lite grann sådär på mattan och kanske inte tala om den delen, inte så att hon inte vet om det, för det har jag talat om för henne under många gånger till det också var på mejl, så det vet hon helt säkert, men hon håller väl sig på den nivå hon kan då för att inte så att säga skjuta sig själv, och hon är naturligtvis stacklad hon också, precis som Jenny Norberg är, som vi kommer till alldeles strax här. Och vad ska det bli av Sverige då i det här? Och nu måste då vi måste tjänstemän och så visa mannamod och ryggrad och såna andra grejer som de aldrig har visat någonsin överhuvudtaget. Och Tove vill ju göra gällande att det var lite bättre förr och det fanns hedliga människor. Och jag tror vi har gått igenom det här åtminstone så långt som kan behövas för att anses vara aktuellt. Om vi tar till exempel till då Haijby-affärer, Keynes-affärer, Torsten och Tin och kungen Gustav V som ringde till Torsten när kronan blev tung och det här. Ja, jag vet inte. Det där är ju som det är, och det är naturligtvis helt otroligt att det här kommer i svenska medier nu.
Men det säger också allt. De här otroliga kontroverserna vi tar upp här med Afghanistan och så vidare, det är en sak. Va? Och sen kommer det här ovanpå det precis. Alltså det är ju som det är upplagt för att det ska bli som vi har sagt helt enkelt. Det är ju jättekonstigt. Det är precis som att de följer mysen faktiskt. Och jag vet inte. Ja, alltså det var ju inte igår man läste uttryck som den oxenskärska modellen i svensk media. Liksom. Nej, men det är inget de har skrivit varandra då, eller hur? Mitt liv. Nej. Faktiskt. Det gör ju inte det. Men nu precis. Gör det. Ja, exakt. Så är det. Jaha, och vi har ju en del kvar här. Och ja, Ulf Kristersson. Ja. Han håller på och på senare tid har politiker börjat använda språkbruk som antyder att demokratin är i fara. Eller att saker och ting sker på ett odemokratiskt sätt. Och vi kan väl säga att det gäller ju över hela linjen naturligtvis. Det är ju ingen som, det är ju ingen som talar om någonting som de ska tala om egentligen. Alla fattar ju liksom att Sverigedemokraterna talar inte om att Magdalena Andersson är gift med Rickard Friberg som innehar Marcus, eller Jakob Wallenberg professuren på Handelshögskolan i Stockholm, och han är den främste kännaren av valutaregimen. Det här borde man ju tycka, borde ju, varför dödar de inte den här finansministern verbalt på en gång istället? Det var ju världens lättaste bryd. Nej, det gör de inte. Vad beror det på? Det kan bara bero på en sak. Mm. Och så vidare. Det här förstår folk i en större utsträckning än vad många tror faktiskt nu. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Det här språkbruket är ju då någon form av konstig sminkning av grisen i sammanhanget då, faktiskt. Ja, vad Kristersson får... Men hur som, de verkar i alla fall uppmärksamma också att det här med språket, det har en viss betydelse. Ja, men det har ju det. Ja. Och man kan väl tänka sig så här att ett farligt språkbruk alltså. Mm. Ja, men hur kan det, om det inte spelar någon roll med orden. Mm. Hur kan det finnas farliga språkbruk och ofarliga språkbruk? Mm. Och var går gränsen? Vem sätter vem det? Anser det för vara? Vem ska språkbruket vara farligt och vem ska den inte vara farlig för? Vem bestämmer vad som är riktigt svenska? Vem bestämmer vad som är farligt och inte och på vilka grunder? Ja, med vilket syfte? Ja. Det här, nu måste man liksom ta till sig det här som vi säger här. Därför att det är så här opinionsbildningen fungerar i de här sammanhangen. Det är det som är hur man kontrollerar människors tänkande. Det gör man genom språket. Man gör inte det genom 5G eller skalärvågor. Och då hade man nämligen, om man gjorde det så hade man nämligen inte behövt hålla på som man gör i den här delen. Och visserligen kan man ju säga så här att de försöker säkert få till den kontrollen ur ett... Ja, så att säga, teknologiskt perspektiv. Absolut, men ja, det här har i alla fall funnits väldigt länge och det finns allt jämt. Och det måste vi också hantera oavsett hur den här frågan rent tekniskt fungerar annars. Mm. Vi kanske blir tvungna att hantera det också. Det vet vi inte, för vi vet inte riktigt hur det ser ut i den änden. Och jag menar, alla de här teorierna som kommer om det ena eller annat, de kan ju lika bra vara producerade av CIA som vilseledning. Det här kan vi vara säkra på existerar och finns. Så det här, eftersom vi är säkra på att det här finns, så bör vi också agera på det. Ja. Det är liksom... Det verkar vara intelligent. Det är bra om vi tar tag i grunderna till det här. Mm. Ja. Och sen så blir det lite tokigt här nu med Janne Norberg, som är en annan journalist som jag har haft mycket kontakt med tidigare. Och att handel med barn det, och fosterdelar begränsas, det är ju ganska uppenbart i det här Texas-fallet då. Mm. Där man då strider om amerikanska kvinnors kroppar och mänskliga rättigheter består inte av högljudda aktivister med plakat på varsin sida av gatan. Det är verkliga gyttebrotten pågår mellan ytterst begåvade och skoningslösa jurister på båda sidor. Och nu har Texas-juristerna tryckt ner samtliga motståndare med ansiktet nedåt i leran. Och ja, det är ju verkligen tråkigt att de här inte, RFSL och de här inte får hålla på med sin fosterdelshandel liksom. Det är ju en trist historia. Mm. Och det kan man ju andra sidan tycka så här, ja men är det hela världen att det, naturligtvis kommer väl inte det där vara hugget i sten med den här tidsgränsen på 6 veckor. Men å andra sidan kan man ju säga så här, om man som kvinna inte lyckas upptäcka att man är gravid på 6 veckor om man har gått över tiden, då ja, jag vet inte. Ja, nej, det är svårt och ja, det är väl, ja, det är konstigt. Det är konstigt i så fall, jag tycker fan det.
Det var... Men sen är det också en annan aspekt på det här också. Det är ju liksom min kropp, mitt val och allt det här. Ja. Men då säger jag covid och vaccin då. Mm. Ja. Precis. Och så. Vaccinpass. Ja. Men då ska man inte ha det valet. Tydligen. Och vägra att ta val. Ja. Då är det fan inte min kropp och mitt val. Nej. Nej. Okay. Då vet vi. Logiken är bländande alltså. Ja, men den är ju det. Den är helt otrolig. Ja. Och så hoppar vi tillbaka längs Norrlandskusten. Söderhamn diagnoser Stockholmssyndromets fader Nils Bejerot i samma artikel. Ja, på en söndag. Och det är ju lite märkligt med hur allt anpassas till våra små profetier i olika bibliotek eller ja, var vi nu sitter någonstans. Det är våra prioriterade perspektiv i alla fall som verkar komma tillbaka i de här globala folkbildningsprojekten. Och det är ju lite kul, tycker jag. Kul. Jaha. På ett tragiskt sätt. Ja, att hela systemet har varit uppsåtligt felsyftande kommer att bli en bitter insikt för många. Ja, det kan man ju säga. Det kan man nog säga. Och Söderhamn kallas för knarkstaden då. Och det är alltså inte de som har högsta amfetaminhalten, utan det är grannstaden Gävle som har den högsta. Ja, det är ju några mil däremellan. Ja, det är ju tio. Mm. Alltså, det är ju närmaste stora stad. Och det är motorväg alltså, hela vägen. I princip. Då. Eller några staketleden där. Men... Ja, det är kanske någon staketled. Men det är ju bra vägen. Ja, visst. Så det är. Och ja, vad ska vi säga? Det har sin historia det här. Och många kommer att bli väldigt upprörda. Alldeles så snart. Är det helt jävla säkert. Ja. Ja. Sverige är det land i Europa som har flest narkotikarelaterade dödsfall i förhållande till befolkningen, även om siffrorna är svåra att jämföra mellan länderna. Sådär då. Ja, det är väl det här med den svenska narkotikapolitiken, och det är det här med Nils Bejerot, han var psykiatriker och jobbade på någonting som heter Carnegie-institutet då. Carnegie-fonden också. Ja, det fick han också. Och de gjorde diagnoser här på olika sjukdomar. Och Nils Bejerot, han myntade uttrycket Stockholmssyndromet. Så han jobbade ihop med en gubbe som heter Jonas Hartelius. Han gör då farlighetsbedömningarna på narkotikan. Och han är liksom inte biokemist, om vi uttrycker oss lite vänligt. Mm. Och ja, det här har ju varit en jävla... historia inom det svenska rättssystemet. Och varför då? Jo, därför att det här farlighetskriteriet då som den här narkotikan utgör, det är ju vad som ligger till grund för... Prisindikatorn. Ja, inte bara det. Det ligger ju till grund för straffsatserna på respektive narkotika. Då. Och det i sin tur är ju någonting som gör en rätt så stor påverkan på priset eller prisbildningen på det här. Kat är ju inte så dyrt och heroin är något dyrare per kiloenhet eller per viktenhet. Och det bygger just på det här. Och det här är ju någon som beskrivs som en av arkitekterna bakom den svenska narkotikapolitiken då, alltså Nils Bejerot. Han lade grunden till det här på 70-talet och han menar att narkotikabruk spred sig epidemiskt genom sociala kontakter. Och redan där så kan man väl säga att det var epidemi genom sociala kontakter. Ja. Mm. Det är någon form av konstiga sjuk. Ja, det där är ju jättekonstigt alltså. Ja, det är lustigt ihopsammansatt mening. Ja, det är ju så. Alltså, Bejerots tankegångar sammanföll med en tid när den svenska högern var i behov av nya profilfrågor i motståndet mot socialdemokratin. Socialdemokraterna blev då i sin tur allt mer restriktiva i sin syn på narkotikan. Det berättar Magnus Linton som skriver boken Knark om narkotikans historia i Sverige. Och man kan ju dra ut det här då i vad vi har varit, var vi befinner oss och så vidare. Och då är det väldigt, väldigt svårt att se att det inte finns en parameter i det här sammanhanget som man liksom... Det är fullt redovisat. Den kliar liksom lite grann det här. Och det har väl inte riktigt varit syftet att få bort det här som har varit ledande alltså. Mm. Det kan man nog lätt konstatera alltså. Mm. Det är, ja,
Det är som när det står där liksom, när de skyller då på högen var tvungen att ha nya profilfrågor. Ja. Men varför fan tog de inte upp det här med monetärmekaniken då? Nej. Nej, men alltså det hade liksom varit en profilfråga, ja, som heter duga. Hela liksom narkotikafrågan är ju en politisk fråga, som säger, och det här har i sin tur ekonomi till sin grund alltså. Ja. Ja, och jag vet inte, avkriminalisering är ju liksom en väg som inte går att undvika i det här, om man vill hantera det här. För tar man, ja, finns det inget, det finns liksom inget, ta bort de ekonomiska incitamenten till det här. Ja, då är det ju som det är. Mm. Det är ju ingen som håller på att smuggla narkotika gratis. Nej, det tjänar ingenting på det och blir inga, vad får de inga förut, så lär de inte göra. Nej, det är precis. Så liksom. Ja. Och jag menar, dessutom så är det ju runt om, inte minst på Portugal tänker jag på, som liksom avkriminaliserar väldigt mycket, ja, för dina 20 år sedan. De har ju fått strålande resultat. Ja. Och det gäller dödlighet och grejer sådär. Det är alltså färre som dör och färre sprutnarkomaner och färre allting. Ja, ja. Men det kanske inte gäller här uppe. Kan det bli tvärtom? Så därför kan man inte göra så. Ja. Det kan vara så. Det är mycket som är speciellt i Sverige. Inte minst Gotland. Inte minst försvaret. Och som sagt, när polisen planterar då 1,4 kilo heroin på Gotland för att Karin Götblad ska göra karriär, då är det ju som det är liksom. I högsta grad så. Ja, faktiskt. Och ja, inte bara det finns på Gotland, det finns någonting annat också. Det finns kalk. Ja, det finns det också. Det finns Cementa. Mm. Det gör det. Men det, de finns kalkade. Det finns ännu mer. Det finns ryska övningar i Östersjöområdet. Och man har en beredskapsanpassning på Gotland. Ja. I förhållande till det här. Ja. Det är skönt att veta, ja, helt enkelt. Ja. Så alla sova gött i natt. Ja, häromdagen då, igår, så träffades de nordiska armécheferna på Tofta skjutfält och man är överens om att det är viktigt att ön kan försvaras. Bedömningen av hotbilden mot Sverige är oförändrad. Risken för ett väpnat angrepp är lågt, men man ser däremot i ett längre perspektiv som inte heter i när det gäller perspektiv, det heter ur perspektiv. Ur ett längre perspektiv så märks en ökad rysk verksamhet och vi håller koll på detta. Och ryssarna håller på med sin Zapad 1 då. Hur länge kommer det vara en ökad svensk truppnärvaro då på Gotland? Ja, så länge det finns ett behov, svarar man då. Jag har inget datum. Det här är ju lite konstig formulering kan man väl säga. Ja. Det lämnar ju öppet för tolkningar naturligtvis. Så det är ju inte meningen att man ska göra det i sådana här sammanhang. Det ska man undvika helt enkelt med dubbeltydighet. Mm. Och det gör man i alla fall nu då, i medierna. Och vad kan det bero på? Kan det bero på att Jim Jordan i USA, då en kongressledamot. Ja, den sladdetackan. Ja, glappkäftad helt enkelt. Mm. Han lät truten löpa framför tanken helt enkelt. Det var klumpigt gjort. Ja. Ja, ja, det är ju fantastiskt. Det börjar primas för att Donald Trump ska alltså ställa upp i valet 2024 utan att fixa valet 2020 först. Alltså, det man säger så efter valet. Mm. Det tror inte Jim Jordan själv. Mm. Nej, det gör han inte. Utan det här är ju liksom rätt så uppenbart, ja, vad det handlar om. Och han var nog inte helt omedveten. Vi kan säga så här. Möjligheterna att det kommer att redovisas resultat i någon form eller omfattning gällande valfusk i USA den här veckan ökade dramatiskt när Jim Jordan klappade med käften på det här viset. Så kan man utveckla det, absolut. Det tror det var en rätt så bra konsekvensanalys. Men de smygfilmar han när han glappar, men då är det på gång. Han är alltså en mycket bra jurist och han vet att väga sina kommatecken på mikroatomnivå. Ah, det är nog så. Det är nog så, ja. Ja. Det är nog så, ja. Jaha, och nu vill man ha då såna här, vad heter det? Fotbojer. Ja. På studenter i covid-sammanhang. Och det enda man har så här, det är äntligen. Mm. Nu kan det inte bli mycket dummare. Nu vaknar. Men, och med det nu sagt, vaknar så, Norrland. Nu vaknar Norrland. Man kan tycka det. Man kan tycka det. Mm. Mm. Och med det sagt så, och då, det är en dag imorgon också. Den kan bli dummare. Ja, kommer att bli dummare också. Mm. Och det kommer att bli dummare. Magdalena, kan hon hantera storpotatisen? Staffan Westerbergs storpotät för alla som är födda på 60-talet. Åh. Oh.
Det kunde bli dummare alltså. Ja, direkt. Vad som på beställningarna. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså, ja. Kan Magdalena, vem är hennes storpotatis? Kan det vara en snubbe som heter Friberg? Ja, det är inte lillpotäten i sammanhanget. Det är inte lillpotäten. Det är inte lillpotäten. Och han är inte lillstrump eller systeryster heller. Ja. Ja, nej, det är bara ordet storpotatis. Den väcker dåliga vibbar från en svunnen barndom. Hur som helst, Apple stäms av utvecklare, vill ha en liten summa, ja, sådär, 1700 miljarder dollar. Ja, det är de väl värda. Annars har de inte tagit den summa. Ja, men då måste de ju vara. Så måste det vara. Men det är inte den enda summa. Det är inte så, men det kunde vara mer, det kunde vara 1000 miljarder, 170 000 miljarder. Eller något sånt där. Ja. Det är ju lite olika det. Mm. Och så har vi stjärnan. Lasse-stjärnan. Lasse. Ja. Men ta jävla dag liksom då. Mm. Vi kan nog säga som så att han är nog inte riktigt så jävla nöjd och villig till att ha det här nya jobbet som han har fått. Nej, det verkar vara lite sådär. Försöker ju ske. Ja, det är nog lite så. Jag tror han gärna slutar. Han vet vad han är där för helt enkelt. Mm. Ja, men så. Då kan vi säga. Men så. Jag tror faktiskt han vet. Han är en kugg i folkbildningsprojektet. Ja, han kommer att göra en del saker klart för det svenska folket. Ja. Så kan man säga. Familjen Milan gjorde flera Sverigebesök. Ja, det står det i Dalarnas tidning. Mm. Det är en gammal artikel. De handlar man inte om som har handlat på NK också. Nej, det var Faradiba. Faradiba. Faradiba var det. Det fanns, med i djupstat där på den tiden också då. Så sägs vissa konspirationer. Det var någon CIA-operation det där, var det inte det? Ja, det sägs så alltså. Ja, alltså, det var ju inte det. Jo, det var, för det är inte ens till och med CIA känner idag. Ja, okej. Det är en sån här konspirationsteori som gått över till fakta. Ja, finns det sådana? Ja, två. När vet man i vilka det är då? Ja, de har sagt. Okej, de andra är inte. De har de inte ljugit om. Nej då, så de har ljugit om där och sen känner de dem inte fast. Och sen kör vi vidare då. Men hade de ju varit fakta det också. Ja, champagnegrälet tar fart. Miljontals flaskor och miljonflaskor slår på spel. Mm. Varför är det så jävla intressant då? Jo, det är det här, man får inte kalla champagne för champagne om det inte kommer från champagne. Det är alltså ett distrikt där i Frankrike som heter Champagne. Ja. Mm. Och då får man inte kalla det för man vill. Man får inte använda orden. Liksom. Det är förbjudet att använda det ordet. Det där ordet ägs av någon annan. Alltså rätten till ordet ägs av någon. Och det kan man ju säga så här. Vilka ord kan man äga då? Bra fråga. Mm. Man kan även dra det. Det här är en fråga om vinets etnicitet. Ja, precis. Ja, det är dumt, så är det dumt. Du kan lika väl göra det dumt. Ja, men så då. Ja, visst. Ja, okej. Ja, men alltså, det här börjar ju lite bli löjligt. Ja, det är smått. Ja, immaterialisträttsligt skriver vi då. Alltså, det här är ju fånigt som fan. Man kan inte äga ord, alltså. Ja, men vad ska man säga? Du får inte sätta ordet på en flaska. Eller får du använda, får du skriva ordet då? Mm. Exakt vad får man göra? Får man tjäna pengar på det ordet? Jag vill ha patent på och i så fall. Lite. Ett öre varje gång folk använder det. Ja, det är ingenting. Det tar så mycket. Ja, precis. Exakt. Ja, nej, men ja, svenskt i alla fall. Mm-hmm. Ja. Så det räcker och blir över. Och blir över. Och det blir alltså en liten stämningsansökan då. Att Apple och Google då spelar in användare utan deras kännedom alltså. Det kan man ju tycka är lite speciellt. Men vi undrar ju då den här integrations- eller integritets... Inte integration, integritetsskyddsmyndigheten. Hur agerar de i förhåll? För de menar, som alla andra klassiska Apple svenska och Google, de spelar inte in i Sverige. Nej, inte i Sverige. De är stämda för det utomlands. Ja, men det gör de det. Kanske. Spelar in? Ja. Ja, det kan de göra. Men inte det vet vi inte om. Men det verkar ju så i alla fall eftersom de stämmer. Det är, ja, man kan ju tänka sig att det kan ju vara dyrt att stämma om de inte har på fötterna för stämningen. Ja, det kan ju bli dåligt. Och det ska det ju vara. Ja, då, precis. Exakt. Alltså, så. Då kan man väl nästan undra vad fan spelar de inte in i Sverige? Finns det inget att veta om svenskarna? Det
Det är faktiskt inte en helt otrolig. Tyvärr så är det faktiskt en högst rimlig förklaring. Ja, det kan det vara så. Ja, absolut. Så är det. Men jag tror ändå i grund och botten att det handlar om att vi här har ytterligare en svensk myndighet som gör vad svenska myndigheter plägar göra. Det vill säga ingenting för att göra det som sägs att de ska göra. Ja, men så kan det vara. Ja, visst. Okej. Men jag gillar inte den här. Ja, men då så. Jaha, Anna Dahlberg, varför bryr sig ingen om den tysta majoriteten? Hon måste ha varit elak, den som måste skriva sådana saker. Ja, det är synd om Anna Dahlberg. Vi skiter i henne helt enkelt. Ja, det är hur pinsamt som helst. Alltså. Ja. Och ja, vad ska man säga? Det här med europeiska armén, det är ju en grej som kommer att dela upp Europa. Ja, säger en NATO-chef då. Det är ju vår kära den här Rasmussen då. Mm. Och jag vet inte heller egentligen det. Ja, vi måste ju tänka på jobben och det är ju nödvändigt att det finns krig. Så vi får ju liksom ställa upp lite. Man kan ju säga, precis som du skriver det, ja, hur kan detta möjligen sluta? Ja, hur kan det sluta? Ja. Vi har ju sagt någonting om NATO, om EU, om Israel. Någon gång har vi hört det. Och valutafinansiella systemet. Och jag tror vi har sagt lite om det där. Ja, men lösningarna då? Ja, men jag har ju för fan inte fattat vad det är som kommer hända än. Ska vi ta om med lösningar då liksom? Det är ju hur bra om du fattar vad det handlar om. Men här har vi ju faktiskt en nu då från SVT. Ja, visst. Alltså, som vi sa att i början här så är ju media väldigt homogent och väldigt liksom sådär. Men nu har vi faktiskt något andra hållet här då. Nej tack till vaccinpass liksom. Jaha. Före pandemin förfasades världen över nyheter om den kinesiska statens så kallade sociala poängsystem. Genom att kartlägga levnadsvanor, ekonomi, vänskapskrets, köpbeteende och mycket tilldelar centralmakten kineserna en trovärdighetspoäng då. Alltså det här tycker ju alla var för jävligt här alltså. Och nu har vi samma sak. Ja. Med covidiotid. Oops. Oops. Så det bidde. Ja. Ja. Men det bra med detta är att vi har ju kompetenta människor som kan sköta den här biometriska datalagringen. Ja. Ja, människor som klassas som icke trovärdiga kan till exempel inte köpa tågbiljetter eller ta lån och så vidare. Sådär. Ja. Mm. Och då kan man ju säga så här. Hur tänker Marcus Oscarsson då egentligen? Tänker Marcus Oscarsson? Blir väl snarare min. Men, ja. Mellan sminkningarna alltså. Nej, men man undrar, ja, visst, absolut. Man undrar ju. Ja. Man undrar ju. Eller hon Anna Dahlberg där då, eller? Ja. Sådär. Och ja. Ivermectin och de här grejerna, det kan ju... Ja, det börjar ju komma nu liksom här. Ja. Man kan väl säga att alltså covidiotin går mot sin sotdörr här nu, va? Ja, det så är det ju alltså. Ja. Och vi har tagit upp det här om historien bakom den svenska rasbiologin, vi har tagit upp det på föreläsningar och så vidare, och vi har tagit upp det på mys, återkommer om den här boken, Maja Hagerman, Det rena landet och så vidare. Och nu kommer vi till den här krigen vi pratade om, nu är det vikingadags igen, så alltså, kommer vi tillbaka lite grann till det där. Det fornhistoriska i det här är en lite sådär speciell pryl, och man kan väl säga att Maja Hagermans bok Det rena landet är ju bra på många sätt, men några saker är ju lite tveksamma, och speciellt när det gäller den här Oscar Montelius och så där, då är det liksom, det är Herman Lundborg heter den här som jag brukar säga det bästa, han pysslar med det där för han skulle kunna få tillgång till samiska flickor. Ja, så kan vi säga. Så kan man enkelt. Kan inte jag konstatera till det. Och ja, Anders Retzius bedrev närmast bisarr forskning och mätningar av olika nationaliteters skallar och fann möjligen överraskande att det fanns skillnader mellan svenskar, samers, finnars och slavers kranier. Han kallar dem för långskallar och kortskallar och såna här grejer. Och, ja, det här var ju liksom världens mest hopplösa forskning, men syftet var ju med hela det här projektet var ju något helt annat då. Och det är som vanligt med historieskrivningen, skrivs av vinnaren, och den här butlerkrigen som man hittar på Gotland är äldre än man först trott, och nu ska man då fastställa det här kommer svenska historien få klara problem, men så är det bara. Det kommer inte hänga ihop nu. Det verkar faktiskt luta åt det hållet. Ja, absolut. Det är helt säkert så. Jaha, och satanisttemplet attackerar Texas abortlagar då, och det kommer att kränka deras religiösa
frihet då och deras abortritualer. Och man kan väl säga så här att om man inte fattar nu med det här med barnskiten, alltså, så det här handlar om alltså det ekonomiska bortfallet i fosterhandelsindustrin alltså. Mm. Det är vad det där handlar om. Och för övrigt de som ägnar sig den här typen av beteenden, de har en underrättelsetjänst i närheten, antingen de begriper eller inte. De kommer snart att begripa att de har. Mm. Och den här underrättelsetjänsten ingår i underrättelsetjänstkollektivet. Och det kollektivet accepterar ingen som helst konkurrens. Finns bara en högst upp. Mm. Och det är samma part som kontrollerar den här fosterhandelsindustrin och Planned Parenthood och hela det där. Det är samma. Ingen annan. Så. Och det vill jag få ta det igen, och vi har tagit det många gånger förut. Och ja, nu är det som det är helt enkelt. Säpos teknikchef, han kan inte dra full nytta av teknikens möjligheter med den här hemska lagstiftningen. Det är ju jävla pilota, lilta. Ja, kom ska vi klappa på huvudet. Ja, det är bra. Jaha, och vad ska vi säga? Ja, det är ju fotboll igen. Det är fotboll igen, ja. Och den här lagkaptenen då som undrade varför de gjorde det där när man var där i 3 dagar. Varför de ska ju in och göra röja i matchen där. Det är en befogad fråga, tycker jag i alla fall. Jaha, jag tog upp den här idag faktiskt, Juktan kraftstation, därför att det var en lustig konstruktion faktiskt. Och det var en jättestor pump i historien, man pumpade upp vatten. Ja. Och det där var mycket speciellt, och jag tänkte liksom att om man nu lyckas, Östersjöns tillstånd, den beror ju på att det inte blir så mycket mineraler och grejer. Det kommer inte så mycket upp från fjällvärlden ut. Och man kan säga så här att den där konstruktionen, det måste väl vara den mest misslyckade för Östersjöns hälsa. Det måste vara den sämsta som har gjorts någonsin alltså. Nej, men det är absolut inte den bästa i alla fall. Nej, men det är helt säkert. Alltså. Då hade den inte funnits där alls. Så där alltså. Och ja, det kanske är därför man ska rusta upp när man börjar köra pumpningen igen. För att kanske miljörörelsen för första gången i historien skulle ägna sig åt miljörörelser, inte åt något annat. Kanske skulle bli det de säger de är. Ja, men kanske skulle det vara så. Det kan vara det i alla fall. Ja. Undrarnas tid är inte förbi. Kanske. Nej, den är ju kanske inte det i alla fall. Vi vet inte riktigt det. Men som sagt, det blir en intressant vecka. Och det kommer grejer inom några dagar, påstår Wendy Rogers som är från Arizona. Och det kan man väl tänka sig att det ligger i farans riktning just nu. Sett till vad som händer i övrigt. Då. Ja, och så som sagt, det var inte så länge sedan vi hade lille Jim Jordan där. Ja. Ja. Och Antifa har fingrarna i knarkburkarna. Och vi undrar kanske, langar de knark för att kunna vara extrema? Ja, men det kan ju vara så. Ja, han blev ju i alla fall dömd för det. Så. Ja, men det var väl 30 pannor också, så det var inte 10 kilo. Ja, totalt sett tror jag att det var. Nej, det spelar ingen roll. Alltså, det var kilovis. Det var ju inga jävla hektorna bara. Nej. Ja, det var väl så att afghanerna tänkte skriva om sin konstitution. Det var konstigt. Ja, det kom som en total överraskning faktiskt. Ja, men de igen då, som sagt, kanske, liksom, de har utvecklats och de har lärt sig en del på 20 år. Det har de själva sagt. Sverige har också lärt sig ingenting på 20 år, verkar det som. Så är det. Ja, det är jävligt surt, för jag håller på 20 år. Ja. Nord Stream 2 där. Vad du gör om din insats. Ja, precis. Det är det jag säger. Ja, Nord Stream 2 kommer att bli klar här inom dagar och den kommer att driftsättas. Och det är ju lite bra. Och med det, kära vänner, det var ju kort. Ja, säkert. Ja. Jag tror att vi tackar er som vanligt. Vi tackar er. Tack för era insatser. Mm. Är ni mörkna nu för fan? Ja. Det blir alltså mörkt på kameran. Ja. Och tack för allt ni gör. Alltså. Mm. Det är fantastiskt. Och det här projektet rullar vidare. Vi är på turné fortfarande den här veckan ut. Och kommer att vara i, vad det nu heter, mellan Falkenberg och Ullared någonstans. Mm. Så vi tänkte ju köra ett mys på Ullareds parkeringsplats nästa gång. Ja, men typ. Mm. Nej, ja. Nej, det blir inte så. Ja. Tack för att ni hjälper till med det här. Tack för går på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på kanobra.se.
Tack för att ni hakar på telegramtjänsten och ett stort tack för alla som har medverkat till de här föreläsningarna som vi är ute och turnerar. Ni som arrangerar, ni som arrangerar och kommer att arrangera. Ett otroligt tack till er. Fantastiskt, fantastiskt. Mm. Men det är så säger vi en trevlig måndagkväll tror jag. Absolut, ha det bra. Ja, okej. Hej.